Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! One more time. And then you let me know. Ja, nu är det ett nytt år och vi är tillbaks med vår härliga Hell or High Water här igen. Så att, välkommen Daniel och välkommen Tack. Bernt. Vi ska äntligen få prata om ett album som vi ska plocka ut ur garderoben. Som den har tillfunnit sig sedan 94, i alla fall för min del. Jag har lyssnat på den då när den kom. Och jag hittar inte mitt ex och jag vet inte vad mitt ex är, om jag råkat sälja den eller inte. Vad har du för konstig version utav den? Nej, jag hittade någonting som har följt med. Did you know Peter Criss? Det är någon grej där man kan beställa och joina The Cat Club. Jag tror inte så många gjorde det tyvärr. Men... Låter som en porrtidning nästan, Cat Club. Only in your dirty mind. De som har skivan, CD-skivan, inte den här som jag håller eftersom vissa säger att det här är fel skiva. Men om ni har enligt majoriteten här rätt skiva, då finns det faktiskt i den CD:n så finns det en liten uppmaning, gå med i The Cat Club och så finns det en adress till skivbolaget. Men vad hade du för skiva då, eftersom du hade en annan skiva, säger du? Min är från 1993. Det är den första som kom. Det är 5 låtar på den. Blänker alldeles för mycket. Kan man se det där? Ja, det kan man. Och sen är det märkliga, som jag säger, den är från 93. Den är numrerad så att jag vet vilket nummer jag har. Men sen hände det någonting året efter. Så tänkte man det är ett schysst omslag. Vi behåller det och så byter vi namn från Chris, som den här heter, till Cat One. Mm. Man behåller ett par låtar och slänger ut dem som är jävligt bra. Så men vad fan? Alltså, du vart besviken där nu. Ja. Nu ska vi inte prata om de låtarna, men du tycker att de är bra i alla fall, de låtarna som är på det. Alltså kittet i det här är bra. Det är 5 jävligt bra låtar. Den är... Är det någon låt som har följt med till albumet sen utan det? Ja, det är en låt som heter Show Me och sen så finns det Good Times och Beth. Vad man har slängt ut är What You're Doing och The Cat. Och jag menar, den andra är, vad är den, 35 minuter eller någonting sånt. Ja. Jag skulle med lätthet kunna slänga in de 2 låtarna. Ja, men Peter Criss var inte nöjd med det. Men Han har högre krav, förstår du. Han har höga krav på hur det ska vara. Alltså. menar du att han har, är du beredd? Hög svansföring. Ja, det kan han ju ha. Men det här är ju... Det här skivan valde vi och vi har hoppat över en soloskiva. Det är ni medvetna om, va? Ja, den står i hyllan här borta så att
Jag kan hämta den. Den bilden när han är lite i profil, så här lite fint, nedstämd och sånt här. Nyduschad. Den här skivan, det här ska han ju vara, hur ska man säga, tillbaks till rockigheten igen. Mm. Men är det Tycker ni här... att det är så att det är tillbaks till rockigheten? Var det en chock när ni hörde första gången igen på länge? Min fråga till dig tillbaka, innan vi ens svarar på den andra, är det här en Peter Criss-skiva? Eller är det en Criss-skiva? För det finns ju starka musiker som gör någonting bra tillsammans. Ja, den lanseras ju som Peter Criss, Cat One. Och kanske tanken var, ja, där har du väl en tanke att tanken kanske var från början att lansera det som ett band. Mm. Men det gick inte så bra för skivbolaget, kanske ville ha Det Peter kan Criss. vara ungefär som med Ace Frehley, att Ja. det är Ace Frehley som liksom säljer, men de ville ha det som ett band, men det funkar inte. För som jag kommer ihåg så kallade de ju sig Criss när de var ute som ett band då. Men det är ju inga andra på omslaget till exempel från bandet och så vidare. Och det där låter vi vårt orakel i Sverige. Vill man verkligen synda sig ner i det här Peter Criss-träsket där och inte känna att man kommer upp därifrån överhuvudtaget för att det är så bubblande och drar ner en i olika grejer. Då ska man följa Alex Bergdahl, hans Alex Room Service. För att han har gjort massvis med specialer om Peter Criss. Och han släpper ut mycket konstiga grejer som Peter Criss har gjort och de har mixat om sånt där. Vill man följa hans karriär till varenda lite not och lite fotsteg han har tagit, då ska man lyssna på den. För då vi hänvisar direkt till den podden om man ska gegga ner sig. Vi ska bara prata om albumet Cat One. Men om man vill förstå helheten under Peters väldigt skumma 90-tal så har ju Alex gjort precis som du säger Marco, flera väldigt bra redogörelser. Jag tror till och med 2 stycken specialpoddar som du säger går ner i varenda gruskorn i Peters skor. Ja, och där man kan följa de här banden som han var med och spelade, musikerna och allt det här. För att han har ju haft ett antal olika musiker sen, som har varit med och spelat. Och det hände ju mycket. Han hamnade ju under en pir enligt vissa, fast han inte gjorde det. Det var ju också en konstig grej det där. Han var blonderad på den tiden också. Men nu hoppar vi till det här skivan här då. Den här kom ju 16 augusti 94. Köpte ni den då? Min köpte jag 93. Ja, det är den där EP, men inte skivan nu, Bernt. Skivan. Den har jag aldrig ägt. Om jag säger så här, jag kommer inte ihåg om jag har köpt den i den svängen eller om jag har köpt den senare på ett expo. Jag kommer inte ihåg det. Jag kommer inte heller ihåg. Nej, för att var det Peter Criss, jag var en bitter man på den tiden på Peter Criss fortfarande. Så att jag tror inte den lockade mig att springa iväg och köpa den här. Och samtidigt, 94 har precis blivit pappa på hösten 93 och allt det här. Och det är ett nytt jobb och det är mycket grejer i livet där. Så att jag vet inte fan om jag hade tid och sen bara något år. Jag tror nog att jag har laddat ner den sen. Att det var då den här fina MP3-laddningen började med olika sätt. Man kunde komma åt skivor och sånt här. Så att jag har nog köpt den senare sen. I sådana fall. Jag kan nog lägga till det här. Jag trodde att den skivan som jag hade var den vi pratade om. För att jag har i ärlighetens namn inte lyssnat på den här på många år. Nej. Och då när vi bestämde oss för att den här ska vi ta och lufta, så tog jag fram den och så tänkte jag, fan det här är lätt fixat, 5 låtar. Den kan man lyssna på många gånger och ha bra koll på de här 5 låtarna. Och sen så är det någon vänlig människa, hej Daniel, som säger, men det är 11 låtar. Ja, han skickade ju albumet därför att det här finns ju den finns inte på Spotify och den fanns inte på Tidal och vad heter de andra där sen? Nu ska vi se, jag har varit och tittat på Tidal, Spotify, sen finns det 2 kvar, det är Qobuz, där har jag inget konto just nu. Och sen så har vi Apple Musik
Och där har jag inte heller något konto. Nej, Och det är bara för att jag är snål. okej. Apple Musik är annars en jävligt bra tjänst det också. Ja, de brukar ha mycket så att den kan kanske finnas på någon men vi har inte hittat den. Där man kan hitta den är på YouTube kan du hitta den. Ja. Och Och då är det massvis med folk som har laddat upp den i olika versioner. Du kan hitta alla demosarna, det är de som Bernt pratar om, den versionen utav låtar. Bonusdemos. Du kan nog hitta på Alex Room Service också lite specialare till den här. Ja, om det inte ligger på hans 12-konto. Han har ju 2. Ja, på någon utav kontona. 12-vis eller Alex Room Service. Där. Ja. Men nu återgår vi till albumet. Designen. Vad tyckte ni om omslagsdesignen på den där? Påminner en aning om Bruce Kulicks försök att blicka tillbaka samtidigt som han ville blicka framåt. Bruce Kulick använder ju en bild där han liksom kom ut ur omslaget som du var inne på, Marco, när vi pratade om det. Men samtidigt kunde han ju inte låta bli att visa allt han hade gjort i Kiss eftersom det var så man kränger lite skivor. Och jag förmodar att det är någon liknande tanke som ligger bakom det här omslaget. Och när jag tittar på det så ser man ju att halva ansiktet är sminkat som The Cat och halva är han själv. Och tyvärr är han ju blonderad på den här låten, vilket förtar lite av looken kan jag tycka. Men och sen har han ju sminkat sig lite, man kan inte säga fel, men annorlunda. Han har ju inget smink liksom som han ska ha på näsan där. Och sen lite ny design på morrhåren. Men en passning framåt och bakåt samtidigt. Så det är väl okej. Jag vet inte vad han ska hitta på annars. Är den inte lite retro ändå på något sätt? Sminkning. För han har ju tagit bort det här gröna. Han har ju inte riktigt det här gröna. Det är ju väldigt lite grönt runt ögonen. Inte det här stora gröna. Det är lite där. Och sen här silvret på näsan har ju tagit över väldigt mycket. Det ska vara en liten dutt. Det är inte hela, fast det här är ju målning, är det inte det? Men titta noga här nu, visst fan är det här. Titta på hela ansiktet här. Se om vi kan se det här utan bänk. Jag tycker det ser ut som en bild. Då ska vi tänka att det är 90-tal vi är på. Om min EP kom 93, ska vi gissa på att den är målad 93, kanske sent 92? Jag vet inte om den är målad eller inte. För Peter Criss ser ut som en bild. Och han är väldigt långhårig här. Så, så här ser han ju inte ut sen när han kommer ut på turnén. Nej. Och speciellt inte på videon som han är med. Då har han ju det här lite mörkare, kortare håret han har. Men om du tittar på silvernosen han har. Ja. Ser inte den ut som man försökt att lotta den det kan det vara. Man kanske har ju meckat lite med Photoshopen och sånt här. På den tiden, på 90-talet. Ja. Men det finns ju olika där han ser. Så på din till exempel, där ser det ju väldigt målat ut. Och på albumet ser det lite färggladare ut. Och man har dragit upp färgerna. Men vad tycker ni om själva omslaget? För där har du ju det här märket att det står ju då Chris uppe i kanten med den här loggan med rock'n'roll over-katten han har tagit där. Det är varumärkesintrång där. Ja, det kan man väl kalla det för. Det står i min EP i alla fall att det är han som har skapat Chris logo designed by Peter Criss. Ja, den var ju väldigt... Fast det är väl underdelen då i så fall? Den som... Ja, han har ju satt dit svansen ihop med huvudet också. Det får du tänka. Nu ska du inte plocka bort all värdighet från honom. Han har gjort lite grejer. Och sen har han ju lite som Bruce Kulick att det kommer in den här borden på sidan där då. Ja. Och det gillade ju inte Daniel sist när det var det här, vad hette det här programmet? Word Art som han använde. Är det här också så här? Det där är ju bättre i alla fall. Det är ingen board från Word Art? Nej, tack och lov. Men logodesignen tycker jag är rätt så häftig på ett sätt ändå. Sen är det ju, jag tycker ändå han skjuter sig själv i foten någonstans när han vill starta någonting nytt och sen blickar han så ogenerat bakåt, både med sminkningen på ansiktet och även loggan är en passning till hans karaktär i Kiss. Så att det är ju som dömt att
misslyckas på förhand kan jag tycka. Om du vill komma vidare och utvecklas så har du ju satt restriktioner på dig själv direkt där, att jag är den gamla trummisen från Kiss. Kanske kan ni komma och lyssna på när jag spelar, får ni höra några gamla Kiss-låtar. Och någon ny. Ja. Om det inte är skivbolaget som har Så sagt kan det att nu måste ni faktiskt, det är ingen som vet vad bandet Chris är. Nej, det är lite tråkigt för att då har man ju värderat bort alla Kiss-fans. Men de kanske har tänkt att man ska hitta nya fans. Och gör man det om man ska marknadsföra sig med smink egentligen? Är inte det mer skrämmande att man skrämmer bort massor? Ja, det är det här lekbandet igen. Men det finns en liten intressant sak i det här, åtminstone i mitt huvud. Och det handlar ju om det här andra bandet som heter Chris 99. Ja. Där 99 stod för att ingenting är 100% och så vidare. Vi har gjort en hel podd om det här en gång för länge sedan. Ja. Men varför jag tar upp det här, det är att om de inte hade döpt bandet till Chris 99 utan döpt det till bara Chris, då hade ju de varit ett decennium före Peter Criss i det här fallet. Tänkte så. Och då kanske de hade varit tvungna att kalla sig någonting helt annat. Jaha, du fick en Peter Criss-koppling där på något konstigt sätt. Ja. Nu, hade vi några förväntningar på den här inför releasen? Hade ni hört någonting? Ja, Bernt hade ju köpt EPn. Ja, för länge var du förväntansfull till LPn sen? Jag visste ju inte om att det här som jag hade var EPn, för jag lyssnade ju på den när den var ny och så tänkte jag att den duger i krig. Och sen har jag satt in den i hyllan på C som för Chris. Och där var jag. Och sen har jag ju trott att det här är det som kom sen. Men det är ju lite den här grejen när man tar fram väldigt gamla plattor och lyssnar på dem igen. För man har ett minne av hur det var och hur det lät. Och jag tar gärna upp Frehley's Comet-plattorna som jag mindes som solalbum och att de var jävligt bra. Och så har vi konstaterat att de var varken solalbum eller jävligt bra. Ja, och den första var väl helt okej. Det har vi ju sagt ändå. Ja, vad hade Daniel någonting eller nej? Nej, men jag kommer ihåg att man såg ju annonser som ser ut som den här bilden jag håller upp i de här fanzinesen man prenumererar på, Strike Magazine och Firehouse Magazine. Men jag hade ju inga som helst förväntningar, för redan 94 kändes han väldigt ohipp och lite som en föredetting i mitt huvud i alla fall. För då spelade ju Kiss på för full fart med Eric Singer och Bruce Kulick och hade en uppdaterad sound, så jag var inte alls intresserad av att höra något Peter Criss smekningar på trummorna faktiskt. Man hade ju förstått i slutet av Kiss-karriären att han var på väg utför, så att förhoppningarna var inte alls höga. Så var det för mig. Nej. Och sen hade han ju de här andra plattorna i fatet där också innan. Så att det är tufft. Men samtidigt får vi lägga in i beräkningen också att Kiss är ju en formsvacka också. Ja, inte musikaliskt, men inte musikaliskt, men populariteten har ju åkt ner. De är inte lika hippa. Man får kämpa för sin hippighet. Och de som är kvar där, det är vi trogna som står där och diggar dem och älskar bandet i den konstellationen som var då. Ja, absolut. Ja, men han har ju skrivit de flesta, han har ju varit inblandad i de flesta låtar, det vet vi. Sen är det lite andra gubbar som har varit och skrivit låtar. Det är inte så mycket att prata, det kommer vi sen till låtarna där. Men den här skivan fick ju lite blandade recensioner när den kom. Vad tror ni att den fick egentligen? Ja, jag tror att de skulle vara glad om den fick någon recension överhuvudtaget. Ja, men jag menar att den är så långt ifrån medias ögon och ingen är egentligen nyfiken på den. Så blev den recenserad någonstans så får den nog vara glad för det. Jag kommer ihåg en recension från, vad hette den? Det var en svensk hårdrockstidning. Jag har den här någonstans. Där den fick en stjärna, kommer jag ihåg i alla fall. Av 10. Okej. Var det Bright Eyes den du hade? Jag minns, medan ni pratar ska jag se om jag hittar den. Jag tror jag kan ha den här. Ja, har du hittat tidningen? Ja, vill ni höra? Ja, vilken tidning är det? Nu är jag spänd här och ser vilken. Jag tror den heter, jag har ju bara utklippet, men den heter Heavy Mental, tror jag. Heavy Mental, en liten ordlek med heavy metal. Ja. Den fanns väl i något år.
Skrev väldigt bra, ganska mycket om Kiss faktiskt och sådär. Det här var då 94. Men jag kan läsa den är inte så lång. Ola Bergman heter journalisten. Jag tror max antingen 5 eller 10. Jag tror 5 är max. Han har fått en här. Och då står rubriken så här, patetiskt. Oj. Det mest tragiska med denna EP är faktiskt omslaget. Som gruppnamnet Chris antyder är det Kiss originaltrummis Peter Criss som är i farten igen. Och det är också hans ansikte som pryder omslaget. Ena halvan osminkad, andra halvan sminkad som på tiden i Kiss. Med tanke på att det är 14 år sedan han lämnade gruppen framstår detta tilltag som minst sagt desperat. Musikaliskt känns stilen igen från soloplattorna på 80-talet. Det är alltså mer rock än hårdrock. Men även om stilen är bekant innebär det tyvärr inte att kvaliteten har bibehållits. Låtmaterialet känns banalt och förutsägbart. På de 3 låtar som Peter Criss sjunger märker man att inte heller rösten är i samma trim som tidigare. Den bär inte längre lika bra, något som särskilt märks i nyinspelningen av Beth. På de resterande 2 låtarna har sångmikrofonen lämnats över till gitarristen Mike Stone med följd att musiken drar iväg mot amerikansk dussinmetall av 80-talssnitt. Det här är nog EPn som Bernt har. Men han var hård där. Jag undrar, har han lyssnat på Peter Criss någonsin? Jag håller inte med om det han skrev här riktigt. Men... Nej, för Peter Criss är ju hårdare än någonsin. Han har varit på länge på den här skivan. Samtidigt fick Kiss My Ass 3 av 5. Den var väl ingen vidare heller. Nej, den var inte bra heller. Den var en medioker produkt där man gör en hyllning till sig själv. Då finns det mycket av de här andra hyllningsskivorna som har kommit som har varit bättre. Och till och med, om jag ska säga så, Kiss Army Swedens hyllningar som våra Kiss-fans har gjort som finns på Kiss Army Swedens hemsida. Vad är det för artister? Das Furk eller vad fan allt vad de heter som finns där de har gjort egna versioner utav Kiss-låtar är mer roligare, mer spontanare, mer personligare än vad Kiss My Ass. Vad jag sågade den nu. Nu var jag hård igen. Men ni är nästan på gränsen till elaka måste jag säga. Ja, men nu återgår vi till den här recensionen, Bert. Lugn. Ja. Men han var kritisk och då ska vi säga de positiva reaktionerna. Många kritiker berömde Chris distinkta och kraftfulla sångröst. Till skillnad från svensken, han tyckte inte han hade rösten kvar. Vissa recensenter tyckte att låtarna var välskrivna och fångade Chris personliga stil. Det kan jag hålla med om. Albumets nostalgi, de som var där, albumet uppskattade av fans som saknar det klassiska Kiss-soundet. Det kan man ju diskutera om det var ett klassiskt Kiss-sound. Jag tror att när vi kommer in på låtarna så ska jag låta det där. Ja, det kommer då. Ja. Du får stoppa in det i majonnästuben igen det där. Ja, och sen kommer den här äktheten som vissa hade då. Till skillnad från hans polerade soloalbum från 78 kändes Cat One mer rått och äkta som ett riktigt band. Ja, men samtidigt så jag förstår ju hans tanke för att 78 var det ju ett album som vi inte hade räknat med Peter Criss överhuvudtaget. Det var ju inte en tuff Peter Criss där. Ingen de här Strange Ways och allt det här som han sjunger. Det var en helt annan Peter Criss som kom. Så då kan man ju tycka. De negativa var då att en del kritiker tyckte albumet var ojämnt. Svagt material. Brist på originalitet. Den tillförde ingenting nytt i rockgenren. Hade man förväntat sig av Peter Criss att han skulle tillföra någonting nytt? Det var någonting roligt där. Allt beror på vad du jämför med och varför du ska jämföra. Låt artisterna göra sina plattor och sen utifrån det så får vi se om den flyter eller sjunker. Ja. Och sen sammanfattningsvis är ett album som tilltar Kiss-fans och det som gillar Chris röst. Det kan vi hålla med om. Och sen säga att det är inget mästerverk, men den har sina höjdpunkter. Den är värd att lyssna på. Den som är intresserad av Peter Criss solokarriär. Du ska vara intresserad av Peter Criss solokarriär för att vilja lyssna på den här skivan överhuvudtaget. Ja, nej, men... Stämmer det?
Solokarriär. Jag skulle säga så här att du ska vara intresserad av att lyssna på en skiva och sen att den råkar heta Chris och ha Peter Criss med. Ja, men det är väl en bisak. Ja. Sen finns det ju förstås de som vill, bara för att det står Peter Criss och för att vi älskat honom sedan 70-talet i Kiss, som att man vill höra på det av den anledningen. Men man måste ju fortfarande ha en egen syn på det här. Man måste ju själv känna efter, vad har jag för känsla till den här plattan? Och har man ingen känsla, ja då får man gå ner till skivantikvariatet och säga, vad får jag för den här? Jag får ingenting, det var ju tråkigt. Men vi går till bandline-upen här nu då. Då är det Peter Criss på trummor, lead vocal och lite annat pinnar som man har spelat på då. Ja. Sen är det här, hur säger vi efternamnet? Mark Montague, okej. Bas, han har jag hittat sen att han gjorde lite andra grejer. Han har spelat med ett band som heter Five for Fighting 2000 och One of a Kind 2005 och sen kom han tillbaks 2007 och var med på Peter Criss stora återkomst One for All 2007. Den plattan som är ett mästerverk då. Sen har vi Mike Stone, han som sjunger och spelar gitarr. Han har det jag hittat, jag har bara plockat de stora grejerna här på allihopa. Ja. Det är Queen's Rise, han varit med 2003 till 2009 och han ska hoppat av sen och sen ska han ha kommit tillbaks 2021 till Present och jag fick inte riktigt begrepp om han var tillsammans med Queen's Rise. Det finns ju 2 stycken. Du har ju han sångarens Queen's Rise och sen har du Queen's Rise The Band. Jag vet inte vilket. Ja, men vad fan. Jag vet inte vilket han är med i utav de där. Den ena heter ju Queen's Rise. Vad heter sångaren egentligen? Det kommer jag inte ihåg. Men han har ju sitt eget och det var ju mycket skitsnack att hans röst skulle vara slut och jag har förstått så han har en jävla pipa fortfarande. Och sånt här. Han var och spelade i Luleå i helgen tror jag. Ja. Och han tycker om att spela i Sverige. Och, Jeff Tate heter han det? Nej. Jo, det heter han. Alldeles rätt. Ja. Jeff Tate, ja. Väldigt bra sångare. Och har en karisma faktiskt också. Men sen att han inte kommer överens med sitt originalband, det är mycket skor som klämmer där och på. Och sen var han med i The Mike Stone Trio. Det är väl hans eget band. 2012 till Present som finns fortfarande. Och sen Kings Highway från 2010 till nutid också. Sen kommer vi till nästa svåra namn. Mike McLaughlin, eller vad säger Laughlin? Laughlin låter väl helt okej. Ja, han ska vara den som spelar lead guitar. Alltså, han är gitarrguden i bandet. Då. Han var ju med i Peter Criss One for All 2007 också. Gitarr och sång. Han återkom där. Sen har han varit med ett band som heter Rancid. Ett rätt så stort band. Men jag trodde han skulle spela. Det jag hittade var att, och då är jag lite osäker om det var, för att det fanns flera länkar från olika ställen att det ska vara han som ska ha tagit en bild, omslagsbilden på den skivan som kom 2012, Let's Go. Men det är lite tvetydigt, är det rätt Mike eller inte, vågar jag vara osatt. De källor som finns på webben säger det, men jag är lite så här, ja, det kan ju ha varit det. Och sen har han gjort återkomst då i ett band som heter The Sparklers och en skiva som heter Miss Philadelphia 2022. Och då tänker ni att den här lead-gitarristen har gjort en... Nej, han sjunger bakgrundssång. Så att jag vet inte om han var så bra gitarrist egentligen. Det får någon annan avgöra. Det får någon annan avgöra. Men sen har vi ju lite gästmusiker då. Ace Frehley gör ju comeback här. Tre härliga låtar. Ja. Bad Attitude, Walk the Line och Blue Moon over Brooklyn. Jävla bra titel. Jag började tänka på Blue Moon Bar eller något sånt här. Oyster Bar eller liknande. De som vet får kopplingar där. Men sen är Wayne Johnson Acoustic Guitars on Bet. Sen är det Kirk Miller gitarr. Dito Godwin piano på Blue Moon over Brooklyn.
Och sen är det Doug Shave, piano också, men inte vilken låt. Stephen Priestley, keyboards. Och Ed Cannon, cymbal. Vad känner vi igen hans namn i? Var det inte han Är som det- gjorde ett gig med Kiss? Ja, är det hans trumtekniker som var inblandad på ett sätt? Skulle kunna vara det. Ja, det är samma stavning och alltihopa, Mhm. så att jag misstänker att det är den. Ibland är ju Ja. världen liten också i de här kretsarna. Japp. Och då går vi på producenter då. Då är det Dito Goodwin och Peter Criss som ska ha varit där. Och sen ska här Mark Montage eller vad man säger, den jävla fransman, de med sina konstiga stavningar, ska ha varit där. Och jag blir alltid lite skeptisk när en artist ska blanda sig i någonting sånt där. Jag tycker inte om det där. Det är som Paul Stanley, man kan tycka vad man vill, men ibland kanske inte han ska alltid blanda sig in i det. Låt andra som kan sitt roll. Jag tycker namnet annars på han Godwin, alltså den ena producenten, heter han verkligen Dito? Ja, Dito Godwin. Han heter som Alltså, den innan, Dito. Ja, precis, han heter som han innan. Han kanske har tagit sitt smeknamn som... Gene Simmons heter ju inte Gene Simmons egentligen, men det låter ju tuffare än hans vanliga namn. Nej, men jag tänker på att det är lite kul eftersom Dito, eller Ditto, är ju liksom, Dito Hans, Dito Per, Dito Kalle. Ja. Sjönk inte ner här nu. Nej, men det är kul. Jag tycker om sånt där. Okej, och sen så har du att den är recorded at Track Records. Inspelad Track Record. Trummorna är då däremot recorded at Cherokee Studios i LA. Men den studion känner vi igen, gör vi inte det? Hette inte den studion som var på vid Drakens Fridhemsplan, hette inte den också? Jo. Cherokee? Där Andra dunderhits spelades in. Max Martin och hans... Det var ju helt annan musik. Det var ju lite Chris ungefär. Men det fanns ju en hårdrockare där som gjorde många av låtarna sen, som är jättestor i USA nu och lever och har fått Polarpris också. Special guest var Ace Frehley som vi sa. Han är den stora, och det skyltar man ju med på skivan till och med en klistermärke. Vet du vad, Marco? En hypersticker. Ja. Där hans klistermärke sitter på EPn. Och vi tittar riktigt noga. Det är alltså längst ner i, vad blir det, höger hörna. Där Ace Frehley-klistermärket sitter, är det Peter Criss autograf på den här. Det tycker jag är lite kul. Ja, det är lite häftigt. Ja. Så att han tog bort sin autograf och satte dit Ace Frehleys namn. Men det var ju bara en hypersticker så här som står kvar där. Och sen att spår 1 hette från början Bad Reputation. Aha. Ja, och sen kommer lite extra noter här då som vi ska ha med då. Det är det att den här skivan släpptes som digital variant 2018. Men då var det någonting fel och då nämligen version av Blue Moon Over Brooklyn har inte Ace på gitarr på första versionen som kom ut digitalt. Nämen. Det var demon som råkade hamna på den digitala versionen. Coolt. Men den är nu återställd och så att Ace är tillbaka. Det var den 16 mars så rättar man till det 2018. Och så är han tillbaka, Ace Frehley där då, på gitarr. Men den här plattan, den kom ju en vända fysiskt 2018 också, om jag inte helt missminner mig. Ja, det vet jag faktiskt ingenting om. Jag kan inte sätta fingret på nu om det var CD eller det kan ju vara sån här Record Store Day eller någonting sånt. Men någon annan ska jag gå vidare med fakta? Ja. Nej. Ja, det kom ju massvis med releaser på den här, men jag tar bara upp en release som jag tyckte var lite rolig. Och den här släpptes faktiskt albumet släpptes på Mega Records som ett vanligt album i Sverige. Och då är det Mega Records Sverige som har gjort den. Men de släppte en bildskiva också. Och då hittade jag på Discogs då att den är också släppt på Mega Records Sverige 94. Bildskivan. Och nu får vi väl ta det lite med nypa salt om det är sant eller inte. Men det är den informationen som finns på Discogs. Och det borde väl vara rätt på något sätt där. Det brukar vara så här med Discogs att om någon skriver fel, det här är lite grann som på när folk skriver fel på Wikipedia,
så kan ni ge er fan på att det är någon annan som kommer dit och liksom säger nej. Ja, men det är väl bra om man rättar till det i sådana fall då. Ja. Men det är den informationen vi har där. Du Marco, jag hittade ett litet klipp på den här heavy metal om Peter Criss. Ska jag dra det? 10 rader. Vad det står så här: Peter Criss är klar med sitt nya album 13 Songs. Gamla Kiss-kompisen Ace Frehley spelar gitarr på 2 eller 3 låtar. Hittills har skivbolaget TNT bara gjort 1000 stycken promotion-CD, men hoppas kunna släppa skivan kommersiellt i slutet av maj. Peter förhandlar om att med sitt band Criss få spela förband på White Snakes Tysklands turné i höst. Nämen. Det var stora planer det där. Om det nu stämmer. På den här tiden kunde ju journalisterna skriva vad som helst. Och det kunde... men han måste ju ha fått info någonstans. Ja, det står så. Eller menar du att han har dragit en okej? Kan vara så. Men det var lite kul. Jag såg det bara här precis. Peter Criss lägger feta pastejer på trummorna här. Eller som det står. Sen hörde Whitesnake skivan och så blev det ingen... Nej, så vart det ingenting. Nej. Och det roliga var att du skrev 13 sånger. Där har du ju bevisat att det var tänkt Bernt att det skulle komma. Mm. Men han tog bort dem för de höll inte måttet på något konstigt sätt. Det var ju de som var bra som de plockade bort. Ja, det tyckte Bernt, ja. Och sånt här. Men så gjorde han ju lite turné med det här bandet. Och det är i stort sett samma band som... Jag har för mig att det var samma band. Vi ska se här att det är samma band som spelade in skivan. Nej, det är det inte. Det var en ny gubbe här. En ny gubbe hade vi. Och han hette Tommy Carrion på gitarr och bakgrundssång. Och ibland hoppade Ace Frehley upp och se. Jag vet inte om det är den här turnén som är den här... Bad Boys. Ja, som vi störde oss lite redan på Trouble Walking där. Att Ace ska ha den här Bad Boys-grejen där. Och jag la ju upp ett klipp för att spä på det lite. Det är när han gör en lite fint videoklipp där och så säger jag så här: ja, jag är drogfri, och så börjar han skratta mitt i det. Han vet inte. Och så säger jag vet inte varför jag skrattar. Såklart du vet varför du skrattar. Du har väl tagit en lina precis innan du gick in där och tagit där. Då blir det lite pinsamt alltihopa. Och vi hade ju redan då, och jag vet inte om jag la upp några annonser. Han marknadsfördes ju det vet det på annonserna, The Original Bad Boy Returns. Det var Troublemaker, The Original Troublemaker Returns. Och det var redan där att skivbolagen och marknadsförarna gick in, och sen att man gör sin turné till Bad Boys också. Kallar de sig för Bad Boys of Rock'n'Roll då? Det blir lite komiskt tycker jag. Fast Bad Boys, det var väl 95 va? Ja, 94 var han väl ute med. Ja. Ja, men den ska ju vara på den här, och Ace då gästade ibland upp och spelade. Och Peter Criss gjorde något vice versa tror jag också, om inte han var sur den dagen och sånt där. Men man vet ju aldrig. Och så. Det är all fakta, det var väldigt mycket fakta överhuvudtaget. Och jag vill bara avsluta med en sak där innan vi börjar med låtarna. Det är det att det vi ska ha i tanken här albumet släpps, att 95 året efter,
det är ju ett jätteturbulent år. Och har man lyssnat på Bootleg Crazy med Johan Wallin Och det har man nyligen gjort. om 95, så att då vet man vart vi är på väg. Vi är på väg mot en återförening 96. Mm. Så att det här är ju att man är inne sedan 95, mitt under convention-turnén augusti och sent augusti, då har förhandlingar börjat. Och det ska man ha i åtanke att det här är precis innan, så att Peter Criss har väl visat sitt rätta jag att han kan rocka och låta lite rockig och sånt där. Men det här kan få också förklara varför de inte var så heta på att turnera sen och varför det inte kom någon mer platta under den här sättningen. Därför att man kan ju bara vara på ett ställe på en gång och göra en sak i taget. Eller? Eller det var ingen som ville boka för plattan var inte så bra. Du har inte tänkt på det? Tror inte du att det enklare svaret att de som kommer dit, det är vi hängivna Kiss-fans. De flesta andra vet inte vem Peter Criss är. Nej, han går ju samma öde till mötes som egentligen nästan alla som har försökt göra en solosväng från Kiss. Det har inte gått bra för egentligen någon. Det är väl egentligen Ace som har lyckats han har ju lyckats. Ja. Men Bruce Kulick när han släppte Union där, då kom ju 100-200 pers och titta på han. Och vilka var det? Ja, det var väl några Kiss-fans. Och andra Kiss-fans som jag kände säkert de flesta som var i konsertlokalen, om man säger så. Lustigt. Det som, vi kan ju försöka knyta ihop det här med en podd som vi gjorde för ett par år sedan med Olle Linderholm. När han berättade om en Peter Criss-konsert han var på. Det var ju då som han fick en dollar autograferad av Peter med kommentaren att "Don't ever get broke kid". Men var inte det under den här turnén förresten? Var det inte det? Det är det jag sitter och funderar på. Jag tror att det var nog under den här spelningen och allt det här. Och sen minns det var väldigt mycket konstiga klubbar och det var lite ruffigt och allt möjligt. Sen minns jag han drog iväg på den här konventturnén genom Europa som den här tysken anordnade 94. 95 hade han Ace, kommer jag ihåg, och ingen av dem imponerade väl så mycket på den här turnén. Jag minns att Carl Linnaeus skrev att han hade varit på något av de här giggen i någon av de här böckerna han har skrivit och var väl inte superimponerad utan kände redan då att de här har sitt bästa bakom sig liksom. Ska vi börja med första låten som heter Bad Attitude som Chris och den här jävla fransmannen Montage eller vad det är och Carrion har gjort. Och det här var en singel. Det här var singeln från albumet.
Jag har ju varit med några år, lyssnat på musik, kanske sedan slutet på 60-talet. Förr var det som sagt, då hade man ju provlyssning i skivbutiken. Man kunde få ett par hörlurar på sig eller ibland trådlösa sådana här örontelefoner som man sedan lyssnade på. Och det man var ute efter, det var liksom att höra hur låter plattan från början. Och vissa skivor var så här bara, fy fan vad bra. Jag köper skiva, jag behöver inte lyssna på någonting mer. Och då pratar jag om att man lyssnar på öppningsspåret. Nej. Hade jag lyssnat bara på den här i de här örontelefonerna på 90-talet så hade jag sagt tack, men det blir nog bra ändå. Tack så hemskt mycket. Sen gillar jag förvisso när man är på väg upp till refrängen. Jag gillar Chris röst, jag gillar Frehley's gitarrer. Men det kan inte sälja ju skivan på det här, för det är helvete. Och sen gjuta som en singel, fy skäms. Så, nu är jag klar. Jag tycker det var ganska roligt att han har försökt väva in den enda nyheten som spreds av Peter Criss mellan Kiss och när han gjorde comeback. Och det var ju det här att någon hade härmat honom och låtsas vara Peter Criss. Så att texten är ju väldigt självbiografisk. Det är ju en tydlig koppling till den här. Det var väl en uteliggare som liksom låtsades vara Peter Criss i stort sett. Ja. Och sen är det ju lite då kritik mot medias fäbless för att hitta på saker utan att riktigt kolla faktan. Det är väl en intressant undertext. Men sen står det ju på skivan att Ace Frehley ska vara med här och spela. Och den här lilla snutten vi hörde tillsammans nu i början, då är det ju både whammy bar, alltså den här armen på gitarren, och så tror jag det är wow-pedal. Det är ju ingenting som Ace Frehley använder, så det är någon annan som gör det här solot. Så jag, precis som när vi gick igenom vilken skiva var det då? Det var Ace Trouble Walking, när vi försökte hitta åt Peter Criss på den skivan, så fick vi leta i sinne. Det var någon lyssnare som tyckte sig höra en mening som Peter Criss sjöng. Det kanske kan stämma, men det var ytterst begränsat. Och här lyckas jag hitta Ace, men det var nära att jag missade honom, för det finns ett outro-solo på 4,5 sekund. Det är Ace, precis i slutet, men det är det enda Ace jag hör på den här låten. Vad säger du, Bernt? Jo, om jag förstår det rätt så där kan vi lägga till det som jag sa, nämligen att vi är dubbellurade. Man tar en kasslåt, slänger den som första spår, gör den som singel, och så säger man att Ace Frehley lirar gitarr i 4,5 sekund. Ja, det är lite falsk marknadsföring här också. Ja. Även om inte jag håller med om att det är en kasslåt, jag tycker ändå att den är en habil låt, hyfsad. Trummorna är något enformiga och tråkiga. Jag hade hoppats att han skulle köra lite Parasite-trummor eller någonting, men det är ganska enkelspåret. Kanske har man försökt få det att låta lite mer arena-rockigt och köra lite AC/DC-trummor på den här. Det är ganska enformigt. Texten som vi var inne på är ju väldigt personlig. Det uppskattar jag. Sen är det någon mening där jag inte förstår. Det måste ju ha hänt någonting. För det var en rad där. Then this chick came out of nowhere. Who? I don't even know. Bara helt plötsligt mitt i allting. Inte vet jag om det var någon ytterligare händelse med någon kvinna där som hände. Är det från intervju? Han gjorde någon intervju där på tv. Jag vet inte om det hände något där den jag aldrig orkar se. Så att jag tycker nu får man ju använda en annan måttsticka än mot för den man använder när man lyssnar på Destroyer eller Creatures of the Night. Med tanke på att han inte har gjort någon rockskiva egentligen någonsin, så är det väl ändå ett ganska tappert försök det här första spåret, tycker jag. Ja, då är det min tur här då att säga vad jag tycker. Ja, jag var lite förvånad här. Bernt dissar, du har halvfjång, och vad ska man säga här? Det är ju ingen... Jag tycker inte det är en rockrökare. Den är för seg. Och den här, vad heter det här? Vemmy tjofräs eller vad det heter du kallar det här. Jag tror det var först fel på filen. Jag lyssnade på den igen. Jag tänkte, vad fan ska jag låta så där? För jag störde mig jättemycket på det där ljudet. Vad jag störde. Och sen var det väl nästa tanke som jag kom, och där att ja, men Peter Criss, han låter lite rockig ändå. Han låter lite sträv i halsen, och han har haft en hård natt och det har fightats och allt det här. Ja, det låter ju lite rock, men jag tycker den här tempot
är inte tillräckligt bra för att vara ett öppningslåt. Den här hade kunnat komma lite längre in i skivan och jag tror att vi hade tagit emot den på ett helt annat sätt. Den ligger lite fel, den här låten. Det finns någonting, men jag vet inte om han får ut det riktigt, så att det är lite mellanmjölk. Ja, men det du säger om rösten där det är ju jättekul att höra honom sjunga rock igen. Det glömde jag säga. Ja. Att han tar i för full hals och liksom bräker på. Nu läste vi ju en recension där de sågar hans röst. Jag vet inte om jag håller med. Jag tycker att det är spännande att lyssna på hans sång faktiskt. Man får fokusera på den. Om man ska dra en referens, lyssna på Black Diamond live på 70-talet. Då kommer den här när han tar i. Rösten nästan spricker på vissa ställen, så blir lite så här knagglig. Och det är väldigt rockig, och det förknippar vi ju med, nu är han rockig, nu är han hård, Peter Criss. Fan, världens bästa trummis, nu är han igång här. Men här är han ju inte längre världens bästa trummis, och sminket har ramlat bort på halva ansiktet och alltihopa. Och det är ju inte det. Och jag håller med Bernt att det är ju ingen öppningslåt för 5 öre. Det tycker inte jag. Så att, och Bad Attitude, det kunde heta Bad Reputation också. Vilket som spelar ingen roll, för det lyfter inte låten. Och jag undrar hur mycket har Peter Criss gjort på låten, förutom texten kanske. Det undrar jag. Ja. Var du klar förresten? Ja, jag är klar. Jag lyssnade på dig nu. Ja, och jag tänkte att nu avbröt jag dig mitt i minnet. Jo, jag tänker på, om vi pratar om öppningsspår som man kanske inte har förväntat sig, men som ändå är jävligt bra. Och det är ju titelspåret på hans tidigare solplatta By Myself. Ja. Den börjar som en ballad och sen liksom så jobbar den sig uppåt. Jag tycker den är ett jävligt bra spår på den plattan. Men det här ska ju vara en rockrökare. Ja, jag vet. Men vad jag försöker säga att där lyckades man. Men här var det att... Kan det ha varit så här? Jag vill bara gissa lite grann. Ja. Och det är att man kan få sorterat låtarna, för det här är ju från den digitala tiden, så kanske man har sorterat dem efter, om inte bokstavsordning, så kanske man har sorterat dem i hur långa de är eller någonting sånt. Och den här kanske var... Den är inte ens... Nej, fan. Ja, Du har aldrig tänkt på att han kanske var nöjd med den här? Det är för lågt. Det kan vara så enkelt att han själv tyckte om låten. Men vi kan ju konstatera att det där var mellanmjölk med klumpar i mjölken. Ja, det var ju inte grädde som man sen kunde sockra. Nej, så att det är lite så att vi går vidare här nu till nästa spår där vi har vår kända legend tillbaka igen. Och det är Walk the Line, och då är Ace Frehley med igen. Tror vi hör honom bättre den här gången då? Vi köra med Daniel här, att vi får en musikaliska först innan gnället. Ja, jag vet inte, det här
Jag gillar det här gitarriffet. Det går åt det hårdare hållet, det funkar bra. Men sen, den här låten har så många former. Det känns som att han inte riktigt kan bestämma sig åt vilket håll den ska ta vägen. Det börjar som en metal-låt och sen är det nästan en funk-bas där i bakgrunden. Jag tänker på någon svart funk-basist från 70-talet med stora polisonger som står där i studion och går lös. Basen är också väldigt högt i mixen. Man hör den väldigt tydligt. Hela låten börjar ju först med en bas innan det här hårda riffet kommer igång. Lite spretigt. Och sen försöker han ju vara så himla hård i texterna. Men ändå censurerar de bort de fula orden. Det tycker jag är så bait. Don't mess with me, don't fuck with me. Om man lyssnar på låten så hör man att de har liksom tagit bort ett vokalljud i fuck där så att det inte ska bli barnförbjudet. Och det förtar ju hela grejen. Det blir ju så medligt då. Så att den här tycker jag väldigt... Ja, ni tyckte den första låten inte var någon vidare. Jag tycker nog att den här är snäppet sämre. Men sen återigen ska ju Ace Frehley vara med. Så att jag väntade ju på honom där. Och där 2:49 in i låten kommer ju Ace Frehley och sola 11 sekunder den här gången. Innan någon annan svarar med... Och där är den här killen som gillar sin whammy bar och wow-pedal som svarar på solot där. Men han får ju vara med 11 sekunder. Så då har vi då kommit upp i 15 sekunder Ace Frehley so far. Som jag kan höra. Någon kanske har hört något mer. Men det är väldigt tydligt att det är Ace där. Så ibland undrar jag, gick Ace in innan låtarna var klara och bara gjorde en massa solon. Och så har de försökt hitta, var ska vi stoppa in lite Ace? Ja, någonting. Han är ju inte särskilt framträdande i någon av de här 2 första låtarna. Vilket är synd. Det hade varit kul om han hade fått hålla i alla solopartier. Men man har gett honom 11 sekunder i alla fall. Så att, inte någon favoritlåt direkt för mig. Nej, den är väl lite... Det är fortfarande kvar i mellanmjölksland, men det jag satt och tänkte på när jag hörde början på den här låten igen nu efter så många år, det var faktiskt en svensk låt med... vad hette hon som var i Baggen? Carina Berg. Mm-hmm. Kommer ni ihåg att hon hade ett rockband ett tag? Ja, hon var ju tillsammans med han... vad heter han? Stand-up-komikern. Vänta, det är inte Carina Berg, utan det är Kia Berg du pratar om. Kia Berg, ja. Kia Berg. Var det Whale de hette? Eller vad hette de? Ja, Whale, ja. Och vad hette låten då? Det var något nonsensord, var det inte det? Hobbo, Bob och Slopp. Vad fan det var? Hopping Baby eller vad det var. Den fick jag så här. Det var den första reaktionen jag fick när jag hörde den här basgången. För den går och sen sätter den igång och skriker igen den här låten också. Och den tillhör mina favoriter. Gör den här? Nej. Men det är fortfarande så att det finns någonting, men det är ju inte så att jag sitter och tycker att det här var bra, jag diggar det här överhuvudtaget, eller jag kommer väl längta och lyssna på den. Men det kanske är en låt man ska ge tid. Det här verkar vara en platta som handlar om mycket om tid. Antingen förstår man det på en gång eller så gör man inte det. Det är lite tråkigt att det blir en sån platta, för att då blir det ju oftast att antingen lägger du ner tid på det här, men känner inte du det här suget i det att du vill lägga ner tid på skivan, då hamnar den i glömska, och där har den ju varit och förmultnat sedan 94. Eller när lite senare när jag skaffade den så har den förmultnat och kommit fram 2025 igen. Och det är ju ingen bra att man gör låtar och här kan man ju börja tänka på den här, till och med det här, görs det inte lite väl mycket musik ibland i världen? Va? Och sen har du också den här som Daniel säger, Ace Frehley 11 sekunder. Och så har man en hypersticker på skivan, så Ace Frehley är med i 3 låtar. Ja, man kunde ha skrivit Ace Frehley är med 30 sekunder på hela skivan. Lyssna på sista spåret så får du allt med Ace Frehley. Ja, det är falsk marknadsföring egentligen. Så nu Bernt, nu får du rädda skivan här. Ja, nej, men jag är tillbaks på 1700-talet nu med Mozart. Och filmen som jag gärna citerar, inte bara en gång utan många gånger, det kanske till och med blir en klipp den här gången, när Österrikes kejsare säger till Mozart, ja, den var ju bra det här, men vad var det jag letar efter, säger han då till sin rådgivare.
rådgivaren säger för många toner. Ja, det är alldeles för många toner. Klipp bort lite toner så blir det bra. Och här kanske det inte är frågan om toner utan kanske om låtar som kanske skulle väck. Men det som jag tycker om med den här, det handlar väldigt mycket om den här funkgitarren. Den är jag jätteförtjust i. Vad den gör här, det vet jag inte. Men det är det som ger den här låten en del karaktär, det här sugiga, lätta, tunggunget. Och så är det lite så här stök i den också. Sen var det bra så, tack. Det var okej. Det var ju väldigt filosofiskt och så fint. Ja. Här. Nej, Det men var det bästa jag kunde. Bernt petar ju en grej där med att funkgitarr, det hör man ju lite här och där på den här skivan. Det känns ju malplacerat, men en funkgitarr är ju alltid rolig på sitt. Det är den där fransmannen där, eller kanadensaren. Montague, ja kanske det. Ja, du får fråga Mark, är han en kanadensare? Ja, då kommer han säga, vi kastade ut han från landet för länge sedan. Men det låter ju som en chokladask. Ja, så här, det kan det ju också tänk sån här vara. stor, rejäl chokladask. Ja. En sån här halv kilo. Och så är det så är det Montague på den. Och så Okej, öppnar nu det. ska vi höra på kampanjsången för The Trumps Nej, fy satan. The Fruit, sanningen. Måste vi Nu lyssna kommer då? sanningen här. Nu lyssnar vi. Hans sanning. Friends against friends. Brother fighting brothers. Where will it all end? Man, it sure was a sin. War is hell. Damn Yankees, burn the place down. You know there wasn't a soul left around. Where you go, you're gonna go. Eventually, you're gonna find the truth. You're gonna yeah, baby, 'cause you don't know. You're gonna Ja, ska jag börja? Nej, börja du som har Ja, börjat. med sanningen här. Nu har vi haft den här Tosetti har varit med här nu. Och vi ska se vad den här Tosetti gjorde. Så står det ingenting om Tosetti helt plötsligt. Men han står på filen här att han ska ha varit med här, Tosetti. Men han har skrivit i alla fall. Det är bra. Tosetti. Och det här är ju en ballad och jag måste säga då, det är väl en sån här lite kraftfullare ballad, påminner lite om 60-talslåtar med Joe Cocker och liknande artister på 60-70-talet då när de tar i och Peter Criss, han sjunger väldigt bra ändå tycker jag. Han har en bra röst och sen om låten håller hela vägen, det är en annan sak. Men jag gillar rösten ändå. Jag gillar hans sätt att sjunga och berätta och när han tar i. Han är en jävligt bra sångare, det kan vi inte komma ifrån. Alltså, Pete, vad vi än tycker, han var inte världens bästa trummis, men sjunga kan gubben. Det kan han. Så att, det här är ju ingenting Trump kommer använda i sin valkampanj, för då skulle det ju falla att han ska tala sanningen. Så att då faller det på det, men jag tycker den här är helt okej, men det är fortfarande mellanmjölk. Det sticker inte upp och det är inte bu eller bä. Det är fortfarande däremellan att det är fortfarande inte det här också att jag kommer ta fram skivan och lyssna på den igen. Det är sorgligt, men så är det tyvärr för min del.
Ja, nej, sanningen. Här har ju... Jag vet inte vad den handlar om den här egentligen. Han pratar om damn Yankees burned the place down och något sånt där. Handlar det om inbördeskriget? Eller handlar det om när de frigjorde sig från britterna eller någonting? Ja, det är oklart. Men tydligt är ju att det är ju någon form av antikrigslåt som han har försökt sig på här. Försöker han vara lite politisk kanske? Ja, på den här tiden fanns ju en del politiska band, till exempel Rage Against the Machine gjorde det ju på ett betydligt häftigare sätt. Men han har ju lagt in en del då militära kännetecken som sån här drum roll, du vet. Som man har när man marscherar och du har en kille som går med en virveltrumma och spelar. Den har han ju lagt in där. Så han har lagt in några ljudeffekter faktiskt. Det är nog skott man hör där emellanåt. Och, det som är lite intressant är att han leker lite med trummorna och spelar i baktakt. Alltså du spelar virvelslag när du egentligen ska trycka på bastrumman och tvärtom. Man spelar i baktakt. Det är ju ganska ovanligt för Peter Criss. Det tyckte jag var lite roligt. Och sen som du sa, Marco, rösten är ju det som bär den här låten. Det är ju det som är lite över mellanmjölken. Men i övrigt är det väl inget som liksom sticker ut sådär. Och sen tycker jag nu hans texter är ganska svaga generellt också. Jag satt och lyssnade på ett reportage med James Hetfield, hur han skrev texter. Jag tycker han skriver ofta väldigt bra texter, James Hetfield i Metallica. Och han gör ju så att han sitter och bläddrar i böcker och hittar ord. Ibland tar han ord som man tycker ser roliga ut. Ja, här är ett massa extra i ordet. Det här ser roligt ut. Och fundera och bygger ihop det där. Frankenstein ihop det här. Peter Criss, han verkar ju som, om det nu är han som har skrivit, eller någon i det här bandet. De skriver som, det är väldigt lite till fantasin. Det är som någon som bara står och pratar. Lite tråkiga texter, inget djup i dem. En berättande text. Ja. Att han ska berätta för mycket. Du får inte själv... Nej, det går som inte att tolka in så mycket. Nej, jag tycker det har varit så nu i alla de här låtarna att det är inte någon Shakespeare direkt som har suttit och plitat ihop de här låtarna. Nej, så den här tycker jag inte heller var någon sån men det är inte jätteuselt heller, så att det skärpa på där i mellanlandet. Och Bernie? Till att börja med så vill jag varna här för jag vill lägga en triggervarning, så har vi det gjort. Och då undrar ni om vad? Det får ni snart veta. Jag börjar med att säga att det finns en grej i den här låten som jag tycker om jättemycket, och det är när man leker med stereoljudet. Om man lyssnar på den här, åtminstone mina hörlurar, så hör man att musiken börjar längst ner i vänster kanal, alltså så långt ner som du bara kan. Och det tycker jag var kul. Och sen har jag då försökt att lyssna på musiken, jag har lyssnat på texten. Om vi nu lyfter bort texten så vi bara har musiken kvar, då kommer vi tillbaka till början på 70-talet, 71, 72 och amerikanska porrfilmer där man då... Jaha. Är vi där nu igen? Ja. Okej. Och där, då var det ju som så här att man hade ju någon slags, jag skulle vilja kalla det för någon slags bandbank eller någonting sånt med låtar som musiker hade gjort och som de inte fick sålda på något vis. Idag så finns det ju YouTube-banken och så vidare. Det finns massor med sådana här grejer man kan plocka ut. Men på den här tiden så var det ju alltså studiomusiker som satt i princip bara och drog ihop en massa grejer. Och man kunde kanske inte sälja det till sig själv, utan man sålde det instrumentalt. Och det är väl där jag är just nu med den här. Sen när man lägger tillbaks texten, ja, då kan man inte sälja den till en porrfilm. Det var ju väldigt tråkigt. Och ja, herrejävlar. Det är en seg och sorglig sak som vi inte hade behövt att lyssna på alls. Och så är den lång så in i helvete också. Så att sälj den till porrfilmsproducenterna, så är det i alla fall lite kul. Tyckte du inte att Peter Criss gjorde ett bra jobb eller när han sjöng i alla fall? Nej, det gjorde du inte. Nej, okej. Ja, då går vi på nästa låt då. Bad People Burn in Hell. Det låter ju jävligt brutalt det här. Så att det här Vänta, får jag bara
backar tillbaka. Bara så att vi har triggervarningen avklarad. Nej, jag sitter inte och glor på porrfilmer från 70-talet, men jag har sett dokumentärer som handlar om porrfilm på 70-talet. Det är en helt annan historia. Jag ville bara ha det sagt så ingen tror att det är vad jag gör på dagarna. Jaha, okej. Är det bonusmaterial det där? Det kan det vara. Berns bekännelse. Ja. Ja, nu går vi på Bad People Burn in Hell. Åh fy fan. Det måste vara Twisted Sister det här alltså. Some people are no damn good. Spend your money like I knew they would. I got wild to their wicked ways. Why don't justice have to be so blind? On that judgment day, you can let me in. That people burn in hell. That people burn in hell. Oh yeah, burn in hell. Vem vill börja med denna rökare? Jag kan börja. Bad People Burn in Hell slår ju an en viss religiös underton där man tror på något sätt att ens handlingar leder till straff eller belöning när man liksom viker in årorna. Och så börjar man en låt med en dålig Elvis-imitatör. Jag vet inte vad han gör där i början. Det var faktiskt så en jättebra Elvis-imitatör i Umeå för en månad sedan ungefär. Men det här var ju inte på långa vägar i samma kvalitet. Nej, han drar några rader där i början och försöker låta som Elvis låter som. Jättekonstigt. Sen sjunger han normalt efter det. Så märklig start på låten. På plussidan så har han tagit fram sin kära vän Cowbellen. Man kan ju aldrig ha för mycket cowbell som ni vet. Nej. Och han använder sig en hel del av pukrullningar här. Alltså att man... Ja, det är en klassisk kritik. Ja, och annars tycker jag att han har trummat lite försiktigt på de tidigare låtarna. Här tar han ut svängarna lite mer, det är ju roligt. Rösten, fortfarande bra sång. Nu börjar hans bitterhet komma fram lite grann här. Han är ju, nu känner inte jag Peter Criss, men många har ju påpekat att han är lite bitter och sur av sig ofta. Och det går ju att läsa i den här texten, han känner sig utnyttjad och förrådd och han hoppas ju på det ultimata straffet för de här som har varit orättvisa mot honom, att de ska få sitt straff och brinna i helvetet för att de har lurat honom på en slant eller två. Den här tanken om judgment day är ju återkommande. Han har ju till och med tatuerat in ett stort kors på kroppen, Peter Criss. Han är ju väldigt troende vad jag förstår. Jag tror inte de kommer att brinna i helvetet, hans ovänner här, men han kan väl få hoppas på det. Däremot så ett plus på slutet, i alla fall på den versionen som jag har hört av den här låten, så lägger han ju in trumintrot från Strutter som en avslutning. Och det var väl det jag tyckte nästan bäst om i låten. Det var en fin liten passning bakåt till ett bra trumkomp som han uppfann 10 år tidigare, eller 20 år tidigare kanske blir. Det var den du gick igång på. Ja. Alltså. Så att, men jag vill fortfarande säga att jag tycker inte det är uselt eller katastrof, men det är inte jättebra heller. Nu lyfter du ju det här. Den där var jag inte beredd på. Jag har nog glömt bort att jag har lyssnat på Cowbells, och precis som du säger, det kan aldrig bli för mycket av den varan. Och slänger man in trummorna från Strutter i slutet, det har jag missat. Hur fan kan jag ha missat det? Men det som jag hör också, det är AC/DC-låten Dirty Deeds Thunder Cheap. Den hör jag som går i den här låten. Och jag försökte tänka bort det, men har man en gång börjat att ha Dirty Deeds Thunder Cheap, då sitter det fan mig kvar. Och det är läskigt. Och innan dess hade jag sagt att den är ointressant och oengagerad, men det gjorde ju Daniel så att den var lite mer spännande. Jaha, och sen så är det AC/DC med den här också, så att det känns bra för mig, tack. Okej. Ja, det här är ju en mörk låt och tung. Men
den börjar lite konstigt som du sa med Elvis-imitationen. Ja, där. förlåt, jag glömde. Ja, den låter ju jättekonstigt. Den avslutar spännande med Stratte-grejen där. Resan däremellan. Jag vet inte, den är på väg mot någonting och så faller alltihopa i refrängen tycker jag. För den kommer inte igång. För den är ja... Jag vet inte vad jag ska säga. Det här är faktiskt sämre än mellanmjölken här. Nu, det här är lättmjölk. Det är dussinlåt, säger ingenting. Det enda om jag ska lyfta någonting positivt här, det är fortfarande Peter Criss röst. Att den är bättre. Han har en röst som gör bra, men den kommer ju inte till rätta. Det är helt fel låtar. Och då kan man ju börja fråga sig. Han har gjort själv skivor som hans röst passar i. Som hans solodebut efter Kiss. Där hans röst passade. Men här blir det ju... Annars är ju de bästa låtarna med Peter Criss, det är ju låtar som andra har skrivit. Ja, Black Diamond, Parasite och så vidare. Där man vet hur man utnyttjar hans röst. Strange Ways. Ja, bara den. Oj. Det blir ju... Och det är ju det som är så tråkigt att... Nej, vi behöver inte mala mer om den låten. De får brinna i helvetet, de här låtskrivarna som var. Vilka var det? Chris och Knarr, och de får brinna där. Och sånt här, så går vi på nästa. Ja. Får ni inte till det här Dirty Deeds Done? Nej, jag har inte lyssnat så mycket så att jag tycker att det låter som det. Jag vet inte, det kanske finns där och spöka. Men nu går vi på nästa, och det är ju själva videon som man har spelat. Det är ingen singel, det är en video man gjorde. Och då är den här låten Show Me. Trains, limousines, so what does it mean? We're burning down like mercury. God save the killer queen, and I know what's up in this life. It ain't a mystery, it's a fantasy. It's a long, long ride, and it hurts like hell. One track of mind, thinking the best of me. I got an itching trigger finger that will set me free. Tell me where you going. I know there's something better. Show me where you've been. I've got to know. Tell me what you know. I know there's something better. Show me where you've been. I've got to know. Caffeine, nicotine. Det här var tufft det här. Vad ska jag säga om det? Jag tycker låten är grötig, det är för mycket. Och vad jag vet så är det ju inte bara Peter Criss som sjunger på den här låten. Det är ju han, den andra gitarristen som sjunger. Och han som kompgitarristen här för mig. Eller är det basisten? Någon av dem som sjunger det här i alla fall. Och jag vet inte... nu har jag tittat, det ska vara Mike Stone som sjunger på den här låten. Och de har gjort en video. Videon är väldigt 90-tal. Ser rockig ut, passar väl till låten. Mycket klipp, skrikande medlemmar som ser aggressiva ut och sånt här. Men tar du bort videon och lyssnar på låten så blir det ju inte den effekten. Så att det var kanske det de ville hjälpa med videon, att vi måste göra en video för att få den här låten häftigare. Men det hjälper inte. Och jag tycker det här är nog ett riktigt... Det här är nere på lättmjölksnivån här nu på skivan. Att det... Nej, jag tycker inte... Den ger inte mig någonting, den här. Men du har inte skummjölk som din absolut... Nej. Det finns kanske superlättmjölk, men det här... Jag tycker det... Ja, varför, jag förstår inte varför gjorde man en video. Om man ändå gjorde en video så måste man ju ha trott på låten.
Det är det jag tycker är lite coolt. Man måste ju ha trott på låten. Vi gör en video, det är en bra låt. Varför började man inte skivan med den här då? En där jävla, vad hette den? Jammy baren eller vad fan det var. Godis. Den där fan. När man tror att det är fel på skivan. Nej, så att... Nej, usch. Och det roliga är att på den här låten har ju alla 4 varit... Det är 4 stycken. Det är den här fransmannen, eller kanadensaren som har rymt där. Stone, Chris och Bardowell. Det är 4 stycken och det här är så här typiskt modernt när man ska vara 20 stycken och skriva en låt på 3 minuter i Melodifestivalen. Blir det bra? Nej, det blir inte bra för att det var 20 stycken med. Nu var jag elak här igen. Nästa. Jamma. Du som pratade om frukt förut. Ja. Kan det vara så pass enkelt att den här låten har satts ihop under ett jam och sen så efteråt så var det så här, okej, vem skrev vad? Vem la till en extra basnot här? Ja, okej. Och så är det någon då som får i uppdrag att lösa det. Kanske tekniken eller vem det nu kan vara. Det är kanske lite så det är. Men jag tycker ändå att det finns liksom en känsla i låten. Den är stökig, den är gnölig. Man kan inte gilla saker som är gnöligt och speciellt inte som pappa om man haft barn som varit gnöliga. Det vill man inte komma ihåg. Man vill komma ihåg du tyckte att den var stökig. Är det för att du har sett videon? Nej, jag har faktiskt medvetet låtit bli att se videon. Okej, bra. Nej, men jag tänker på de barn man har haft, om de har varit stökiga. Det vill man inte gå tillbaka till. På samma sätt som man inte vill gå tillbaka till stökiga låtar. Om man nu inte är som sagt en sån som tycker att så ska det vara. Mm. Men det finns ju ändå en känsla i den här, men den är ju samtidigt så här gnölig. Så att jag försöker bestämma mig för om den ska vara bra gnölig eller dålig med. Herregud. Ja. Daniel, du får reda ut det här. Det här klarar vi tydligen inte av, någon av oss. Jag vet inte om det går, men jag kommer ihåg när jag såg den här videon på MTV Europe. Jag undrar om de inte visade den en gång på Headbangers Ball. Så att den såg man... Vanessa var snäll där. Var det på hennes tid? Ja, det var på hennes tid. Nu har ni inte nämnt texten så mycket, men jag tycker texten den är också rörig och stökig. Han sjunger om Freddie Mercury i ena sekunden och sen sjunger han om C. Everett Koop. Känner ni till honom? Nej, det gör ju ingen nu. Men det var ju någon sån här förkämpe mot AIDS och liknande. Han var högt uppe inom politiken. Så, men varför ha med det namnet i låten känns ju malplacerat. Men å andra sidan, vad säger du? Jag skulle säga men det finns ju en koppling med den killen och Freddie Mercury i så fall. Ja, jo i och för sig, det är sant. Freddie Mercury, han följer offer för AIDS-viruset och den här C. Everett Koop verkar vara någon som har upplyst allmänheten om faran med den. Så att du hittar en bra koppling där, Bert. Det kanske var tanken med låten, jag vet inte. Men jag tycker att de närmar sig den här typen av musik lite grann i den här låten helt plötsligt från left field. Okay. Jag tycker, alltså 93 året innan släppte ju Clawfinger en grym skiva där man då blandar rap och rock. Så det blir rap. Är det där den där tuffa låten finns? Det är bara tuffa låtar här. Oj. Den som heter N. Ja, den heter N. Det är öppningsspåret. Och det var ju det som gjorde att de aldrig kunde turnera i USA. De slog inte USA tack vare det. Nej, så var det. Men den här skivan är ju, slog ner som en bomb 93. Och, det är en klassiker. Ja, det är en klassiker. Och det fanns ju även andra band som lekte lite och gjorde faktiskt narr av hårdrocken. Kommer du ihåg Beastie Boys när de gjorde den här låten No Sleep Till Brooklyn? När de klädde ut sig till fjantiga pudelrockare. Jättebra låt faktiskt. Och det var den låten jag tänkte på när jag lyssnade på verserna i den här. Alltså det är lite, de närmaste rap metal lite grann den här låten. Enda låten på skivan som är så att det känns lite konstigt. Kanske någon av de här killarna gillar Clawfinger och Beastie Boys. Han som sjunger där, han ska ju vara deras tidigare band och vad han själv profilerar sig nu som en fusionsjazzmusiker. Jaha, oj. Så att det
Ja, så det kanske var någonting som låg där och bubblade i pojken. Och sen kommer ju den här tråkiga inställningen som ibland kommer från Peter Criss alster. I know what's up in this life. It ain't no mystery. It's a fantasy. It's a long, long ride and it hurts like hell. Inte så. Låter inte så kul. Så den här lilla bitterheten skiner igenom igen. Och Är det inte italienska gener? kanske är det. Mm. Är han så här... Ja, jag vet inte. Men italienare brukar ju vara så himla... Vi känner ju Nick och... Han är åt andra hållet. Han är motsatsen. Den glada Ja. Super Mario som kommer och är glad och studsar överallt. Och Peter Criss är den här negativa... Allt djävulskap som kan hända mig händer mig. Ja, och det är orättvist och det är alla andras fel. Ja. Det kan man ju lägga till, för det är ju i många av de här texterna. Nej, så jag tycker det är tråkig text och sen som Bernt var inne på att det är rörigt. Ja, det är ju för att de inte riktigt kan bestämma sig för vad det ska låta som. Ska det vara rap metal eller hårdrock så blir det väl kanske ingenting av det till slut. Så att, men jag tycker ändå inte det är superkatastrof den här heller. Men återigen, ja. Är vi i en chock hittills i den här skivan? Att vi hade förväntat oss de här... vad hette den här klassikern igen? Du sjöng ju den på Kiss FAQ. Ja, du ska väl inte ha med att sjunga den en gång till nu. There's nothing better than you. There's nothing better. Just den är jättefin refräng. Och tack för att du bjöd på den på Kiss FAQ. Det var härligt att se. Ja, de andra tyckte att det var underbart också. Ja. Så att men vi kanske saknar den feelingen och vi är lite chockade att han ska försöka vara rockig på ett sätt som inte vi är beredda på. För att man hade ju precis förstått, eller precis, men soloskivan var ju mjuk och fin, 78 där. Och sen när man lyssnar på Out of Control så fortsätter det spåret igen och nu. Och sen har vi inte hört den nästa, men det är väl lite liknande, Let Me Rock You. Och sen nu så blir det som han försöker vara tuff och hård igen men klarar liksom inte riktigt av det. Även om jag gillar återigen rösten. I den här låten har ju den andra sångaren som tar över det mesta. Jag tror man hör Peter Criss lite på refrängen. Och då faller ju även sången också. Så att den här hamnar nog bland de sämre låtarna ändå i slutändan. Eller du sa att Peter Criss inte... Det kanske är så att Peter Criss klarar av det men vi klarar inte av det. Så kan det vara. Men sen är det också intressant att de valde det här som video och tar låten där Peter Criss inte sjunger. Ja, det tycker jag är jättekonstigt. Man ser honom på trummorna vara helvild där och öppna munnen i refrängen och det blandas och det är häftiga klipp och han är ju lite kortare frisyr ungefär. Den som vi såg sen på när han mötte upp bandet på Convention-turnén Kiss. Han har ju den typen av frillar där. Och lite blonderad och det här. Och jag tycker det är jättekonstigt. Varför gjorde man video på den här? Men... Om man skulle lägga ett grunge-film på den här plattan. Grungen kom ju 91. Och jag gissar att låtarna skrivna 92, 93. I alla fall så kom EPen ut 93. Man fick ut en LP 94. Det är mitt under grungen. Har vi någon grunge med här överhuvudtaget enligt er? Menar du att han gör sin egen Carnival of Soul här helt plötsligt? Kan det vara så? När fel generation försöker göra någonting hippt de inte ska upplevt och det är inte deras musik och de klarar inte av det. Ja, men jag tycker det finns stråk av det. Det finns stråk av grunge här och där på den här skivan, helt klart. Och han tillhör ju helt fel generation. Ja. Och det är ju samma med Kiss. De ska inte ge sig på sånt de inte klarar av riktigt. Och när var det man spelade in den? Var inte det 95? Ja. Och sen så fick den ligga där. Sent 95, början av 96. Ja. Där. Då kanske jag har mera mitt under förhandlingar med originalbandet. Så någonstans så finns det lök i grädden i alla fall. Det finns ju ett roligt klipp. Alla säger så att de var deprimerade och sånt här. Jag la in ett klipp på Bootleg Crazy där man ser lite det här klassiska som har varit på deras, när de släppte de här videologer och de här, där man får se bandet i studion när de spelar in den där. Och det finns ett klipp som stör mig där. De ser så deprimerade ut i studion, Paul och Gene. De är där hela tiden. Men det finns ett klipp som stör mig jättemycket. Det är när Gene Simmons kommer till studion i sin stora bil.
Och han kliver ut, han gör småskutt och småsteppar och ser så jävla glad ut. Med en stor pappersbunt i handen. Vad är det för papper han har i handen? Det tål att tänkas på. Är kontrakten skrivna? Så att vi går tillbaks till the good times som kommer. Nu fick vi en fin avslutning där till good times. Ja. Nu kör vi. I'm coming home to an empty house where my wife and child would meet me. Yeah. Now there's another man living there, so there won't be no one there to meet me for the good times. Everybody have a cheer. My baby said goodbye last night. For the good times, everybody have a cheer. Everything gonna be alright tonight. Ja, nu fick vi lite härligt traditionell Peter Criss. Vad mys. Alla 78, 80 och sånt här. Och nu känner jag igen honom igen. Och helt okej låt. Det är väl ingen höjdare, men det är en fin låt. Han sjunger lite att han längtar tillbaka till de gamla goda tiderna. Sarkastiskt så kommer de ju 2 år senare. De goda tiderna. The money is back in the chain gang och allt det här. Så att det är fin låt. Men är den superlåt? Helt okej. Den hade kunnat funnits med på den här Out of Control-skivan egentligen och tagit bort någon av de låtar. För det låter ungefär som samma stil. Och han sjunger ju väldigt bra, så att det är helt okej låt ändå. Ja, jag håller med att det är en throwback till hans tidigare soloskivor. Ganska fin, lugn, skön låt. Som återigen är då en självbiografisk låt. Där han skriver om sin skilsmässa. Det var ju faktiskt så att Peter Criss i samband, tror jag, med det här uteliggaren som anklagade honom, blev det någon rättegång och han fick ju då ta med sin advokat. Men det slutade inte bättre än att hans playmodellfru lämnade honom för den här advokaten. Och det är ju väldigt tydligt att det är det handlar om här. Han skriver ju rakt som vanligt. Det är ju inga krusiduller, han skriver ju vad han tänker. Och han kommer hem till det tomma huset och hans fru och barn är inte kvar där och en ny man med i spelet här. Så att, det är väl lite härligt att de kan skriva om saker som har hänt på riktigt. Och sen kommer det religiösa spåret igen. Han hoppas på hjälp från ovan. Oh Lord, help me see. Oh Lord, what I'm saying. Oh Lord. Som ganska okristen hedning så är det ju inte min kopp te riktigt, den typen av text. Men för honom är det kanske viktigt. Men han går ju på ett kristet möte och får möta sina biskopar som tar emot honom med öppna armar. Ja, jo. 95 om man skulle göra den parallellen. Ja, så kan man ju lyssna på honom i alla fall. Ja, så kan man ju se det. Men jag tycker att det var väl ganska lyckad försök till en ballad. Och sen skriver han ju om någonting som verkligen har berört honom på riktigt. Och det är väl ett tappert försök, så att helt okej. Jaha, nu kommer dräparen här. Vem är det? Det är du. Vad ska du säga nu? Du ser så missnöjd ut här. Den här låten har jag lyssnat på några gånger extra. För jag tyckte att den var så mysig och god. Det känns ju som att jag skulle vilja krypa upp i den här myssoffan när de sitter där med sina akustiska gitarrer och sjunger om de goda tiderna. Jag har helt missat att det här är en skilsmässolåt och det gör ju att jag känner mig lite
lite moloken helt plötsligt, för jag tänkte att precis som han, att ja men vi har ju det bra. Det hade vi. Han kom hem till sitt jävla tomma hus och här sitter jag och tycker att det är mysigt och trevligt att få vara med när de sitter och sjunger. Och det är fy fan. Ja. Nu vart det bara så fel. Tänk om du inte hade sagt det här, Daniel. Då hade jag kunnat leva i liksom mitt där mysiga kryp in. Ni vet liksom som när man var liten och så hade man en koja under köksbordet och så var man där under och det fanns inget okay. och det fanns inget som var fel. Det fanns ingenting som liksom kunde komma där och liksom krossa den här världen som man hade under köksbordet i sin lilla koja. Fan, Daniel. Sorry. Är det en så här typisk låt till lägerelden i en skräckfilm där man sitter och sjunger tillsammans här, innan Jason kommer och stympar den ena efter den andra? Det är lite den feelingen. Ja, Så här, lite snällt och kärleksfullt. Och jag skulle nog säga att det här är väl en typisk Chris-låt efter han har slutat Kiss. Mm. Det är väldigt typisk Chris-låt, tycker jag. Jag ser framför mig tyvärr också, jävla Marco, att han kommer där med sin lilla mancheterslaktarkniv. Och sen liksom i varje takt så säger det F. Ja, men det är ju good times for Jason det. Ja. Och det liksom, det skvätter och det slaskar och det... Jaha, nu har vi förstört för Bernt. Och så finns det liksom en lägereld, den är jättemysig och det enda som finns runt lägerelden, det är stympade lik. Hur fan var ja, men då går vi till nästa låt som heter Strike då. Mm. Ja, det är passande. Det var ju en bra koppling vi fick till. Ja, så då kör vi Strike Again här nu. Det är en väldigt speciell låt. Du började då. Verserna sjungs ju på ett något märkligt sätt. Han håller tillbaka sången mycket där. Och sen på refrängerna blir det något glatt. You got strike. Jag tycker inte de gifter sig så bra, verserna och refrängerna. Jag gillar ett ljud där just innan de börjar You got a strike. Det påminner om inledningen på Purple Haze med Jimi Hendrix. Det var bra. Men i den här låten så jag tycker det är lite kul att se vad han skriver om. För han verkar ju verkligen inte kunna gömma sina känslor. Han skriver rakt på sak. Och här är det återigen då. They say they love you. Behind your back they steal. Det är ju som hans inställning. Men här tar ju steget ytterligare ett steg och blir fullständigt paranoid i en av verserna där. När han börjar sjunga om att han är jagad av någon CIA-agent. Tycker jag blir bara pisad. He's a CIA agent and he's always on your tail. Det är lite det här Jason igen. Han är jagad av någon. Men han hade ju pistol vid den här. Ja, han var ju mer eller mindre paranoid. Han sköt väl någon spegel, läste jag i någon av de här böckerna. Han stoppade väl pipan i munnen. Vad skulle spegeln göra? Ja, jag vet inte. Annars är ju en sprucken spegel en tydlig metafor för split personality. Vad heter det? Man är schizofren.
Så att, nej men han går från att vara bitter till att bli fullständigt paranoid och låten känns som ett hopplock av 2 olika låtar. Det här är nog en av mina icke-favoriter. Vad ska jag säga? Den håller inte riktigt måttet den här tycker jag. Så att, Är det inte 3 olika låtar? Ja, jag vet inte. För det är först vers och sen kommer strike-del och sen kommer det ytterligare någon krusidull. jag kanske inte tog mig så långt. Jag vet inte. Jag tycker det... Så, men det jag satt och tänkte i början, den här första delen när han sjunger lite lågmält, det påminner om någon annan jävla låt. Jag kommer inte på jag kände vilken också är. det, men jag kom inte på. Jag vet vad Ja, det är så för Bernt, då kör vi på Bernt här nu då, fortsättning här. Okej. You gotta fight to det kanske är den. party. Nej! Jo. Nej. När han sjunger strike, då är det fight. You gotta fight for your right to party. Där har vi den biten. Och hade jag nu inte lyssnat en gång till, då hade inte jag observerat det här. Och då hade jag bara sagt, jag har ingen uppfattning om det här. Tråkig. Lite... Nu kommer jag på vilken låt jag tänker på, vilken artist. Det här Lugna. Guns N' Roses har någon låt som Vänta går då. sådär. Ja. De har en låt som går sådär. Jag har redan Och glömt sen har han hur slängt in... Ja, och sen har han slängt Jag kommer in... Jag kommer inte på vilken det är. Jag har slängt... Jaså, du tycker om så här. Jag vet inte fan om de har slängt in den, men okej. Men du tyckte inte om den låten heller? Hade jag inte lyssnat nu en gång till, vilket vi faktiskt gör när vi gör de här poddarna. Vi lyssnar ju på låtarna igen. Ja, för att bli påminda så att vi vet vilken vi pratar om. För det har hänt faktiskt en gång där vi har blandat ihop låtar. Där Daniel började referera till en annan låt och så märkte, och så säger han efter ett tag, ja men den har jag pratat om. Ja, Så det kan bli. Så därför spelar vi låten. Nej men som du säger, sista delen är ju någon lång utdragen instrumental del. Visst var det något sånt? Ja. Mm. Så att den är konstig tycker jag. Och nu när ni, framförallt Daniel då som drar texten. Jag skulle nog säga att det här är någon sån här Vinnie Vincent otäck historia. Vi har ju tidigare analyserat sönder Vinnie Vincents plattor. Och att texterna där är riktigt så här obehagliga så man bara känner att låten är bra men nej, inte texten. Tack. Men Vinnie Vincent är ju inne i dina porrfilmer. Det här är ju inte riktigt porrfilmer. Nej, för i helvete han är. Här är det tidigt 70-tal. Jo, men han kör ju de här hardcore-filmerna. Hardcore, Faster och allt det här. Det är inte jag. Eller var det Scooter som körde dem? Okej, det kanske var Scooter. Men ja. Men så att den här låten är ju i grund och botten att det krävs tydligen sina lyssningar på den här för att man då ska gå ifrån att nej, jag har ingen uppfattning, den är liksom helt intetsägande till att faktiskt höra you gotta fight for your right. Okej, fast det var ju strike, inte fight, strike. Nej, men det är ju samma ord, strike och fight. Okay, liksom. Okay. Men just att när du drar texten så bara känner jag jävla paranoia Peter Criss måste ha haft under den här tiden som han skrev de här texterna. För att det är flera låtar som är så här, vad ska man säga, all skit som man har i sig hamnar i texterna. Det var ju samma visa på Good Times. Jo, men omslaget är ju Two-Face redan. Smink och vanligt. Det är redan där du har det där och så fortsätter det med låtarna. Du har ju helt rätt, Marco. Ja, så att det är lite... Och han hade ju pistol. Han hade ju skaffat pistol för att ta det. För att han var hotad utan någonting och sånt här. Det får man nog lyssna på Alex Bergdahls poddar, de här Chris-specialen. Hur mådde Chris? För att han går igenom det där. För att det finns mycket. Man blir förvånad hur konstigt allt var egentligen. Och sånt här. Men jag själv tycker den här låten har en del som påminner först Guns N' Roses och så kom det in det här strike, att det var fight för på. Och sen kommer en tredje del. Och de här delarna är precis som du säger, Daniel. De gifter sig inte med varandra. Det är ungefär som det är 3 olika fruar. Och jag har aldrig förstått de här som ska ha månggifte. Det är redan tufft med en fru. Ska man ha flera fruar, det låter väldigt konstigt. Och det här låten är för många olika delar. Och först är man så här
melankolisk och deprimerad. Och sen kommer det här glada som du sa. Jo, tjo och hej. Och nej, jättekonstig. Den är jättekonstig den där låten. Så det är Chris och den där fransmannen eller kanadicken som är inblandad där igen. Så han kommer bli känd som fransmannen i Kiss-kretsar snart. Där då. Fransmannen som kanadickade. Ja, men ska vi gå tillbaka nu? Nu äntligen kommer den här låten där vi har väntat på. Nu är det Ace som kommer tillbaka igen. Här. Blue Moon over Brooklyn. Den låter ju inspirerande. Det måste vara en soft, härlig låt med en skön klingande Ace-gitarr. Vi kör. Mys vill vi ha. It was a winter's day when I heard the phone ring. It was my brother's voice. He said, come on home. He said, Mom was dying. He started crying. I felt the pain. I felt that pain. I knew inside I had to get there. I didn't know how. I just had to get there. Why she had to leave this place behind. Knowing that we'd all be hurt, life is so hard to bear. Tell me what your reasons for my despair. Blue moon over Brooklyn, never saw such a light shining down on me. Blue moon over Brooklyn, never saw such a light shining down on me. Lätt. Det här är lätt den bästa låten på plattan. Jaha, oj. En seg sak. Och någonstans hoppas jag, Daniel, att du hittat Ace Frehley. För den här gillar jag. Varsågod. Får jag bara fråga, vad är det du gillar med den? Sound. Den är skön. Jag gillar till och med titeln Blue Moon over Brooklyn. Smaka på det. Det känns bara så. Det är som Häagen-Dazs glass. Okej. Så gott är det. Ja, Ja, jag håller med. Det är en av de starkare låtarna på plattan. Jag gillar den här fina slide-gitarren i början som slår an tonen. Och han lyckas ju hålla ungefär samma känsla genom låten, även om det är några... Han tar något steg åt sidan också där. Och Ace Frehley hör man ju faktiskt 3:10 in i låten. Några sekunder till, så han fick väl ihop en halv minut totalt ungefär. Så den som vill höra Ace dra fram till 3:10 så har han ett klassiskt Ace-solo där. Ja, sen tycker jag ju då, han skriver ju som en dagbok. When I heard the phone ring, it was my brother's voice. He said, come on home. He said, mom was dying. He started crying. Alltså det låter ju som någonting man skrev själv när man ska försöka skriva en text när man var tonåring. Och det var alltid tacksamt att rimma dying och crying. Det var en sån där som funkar alltid. Men jag tycker texten är lite svag. Men som Bernt är inne på, det är en fin titel som känns som en metafor. Även om det är så typiskt. Han har ju så sällan sett en sån här blå måne. Och den skiner på honom. Det här handlar om att han har förlorat sin mor. Och jag vet inte, nu när vi är så pass gamla så har ju alla förlorat någon i sin närhet. Och jag har upptäckt flera gånger att folk då tenderar att se saker som är ganska vardagliga men som helt plötsligt betyder jättemycket. Man är väl öppen för det precis när någon nära har dött. Du ser 2 fåglar eller du ser en fågel utanför kyrkan när du kommer. Ja, då är det ju han eller hon som har dött som vill ge det ett sista budskap. Och här ser jag ändå en måne och känner att nu skiner den på mig. Det är ganska typiskt när man är i en sån här utsatt position. Så det är en liten fin detalj där att han tar in omgivningen på ett annat sätt när han har sån stor sorg. Men sen lyckas han ju även skylla på mamman för att hon har dött här. Alltså Peter Criss, jag klarar inte av hans inställning. Förmodligen vid den här, jag vet inte riktigt när hon dog, men det var väl, jag undrar om inte det var 94.
Det får vi faktchecka sen. Men jag tror att det var i den här, ungefär den här plattan kom. Runt den tiden. Och då måste hon ju ändå vara ganska uppe i åren. Så blev, jag gissar kanske sjuk eller någonting. Och då säger han så här: varför måste du lämna det här stället när du förstår att vi alla kommer att bli sårade? Alltså, det kan man ju inte säga till någon som dör. Vilket superego. Helt sanslöst att skriva när han ska skriva en hyllningslåt till sin mor som har dött. Då lägger han ändå in en sån där bitter kommentar. Nej, jag gillar inte hans textskrivande. Den tycker jag. Men är du inte väldigt egoistisk när någon dör oftast? Jo, men jag skulle inte, om jag skulle skriva en låt om när min mor dog, inte skulle jag då skriva sådär. Varför stack du när du... Men du skulle, men han kanske har uttryckt på ett helt annat sätt, men du skulle säkert säga: varför lämnar du denna värld nu? Ja, saknaden är så stor. Och det är ju det här att vi ska ju alla den vägen gå, och vi lämnar vid olika åldrar. Och jag kan ju nog tycka att visst, det skulle vara jobbigt om mamma dog nu, men nu är hon ändå 80 år. Och jag har upplevt livet, och det är ju sorgligt att någon försvinner. Men jag är förberedd för det. Det är ju en helt annan sak som man hör många vänner säga att mamma gick bort när jag var 20. Jo, visst är det så. Det tycker jag. Då kan man ju förstå. Men sen är det en annan textrad här. Nu tolkar jag lite fritt här, men han skriver så här: my mama told me, son, you better shop around. Det är ett uttryck för att liksom hitta brudar. Postman comes once, lucky if he comes again. Så börjar han prata om att hans mamma gav honom raggningstips när hon har dött också. Så jag vet inte, jag tycker han har som ingen känsla för vilken ton han ska ha i texten. Han tar in lite fel saker, och det kommer att bli mycket, mycket värre på nästa låt. Så. Men är det inte det lite, han fick ju höra det utav Gene redan med låten Bett. Det får nog skriva Bett istället för Beck. Ja, just det, ja. Och sånt här, för att annars kan man missförstå det där. Och han har väl haft den till, och som du säger, han skriver ju väldigt rakt ur hjärtat vad han tycker, och berättar gärna en sak. Och när du säger det så börjar jag tänka på alla de andra låtarna. Out of Control är ju varenda låt sån. Att han berättar om någon händelse och liknande. Så att men det är ju en fin låt. Det kan vi ju säga att vi kan vara överens, och sjunger bra. Det är en fin låt. Och sen det här med Ace. Det är lite falsk marknadsföring, för man måste lyssna så jävla noga för att man ska höra Ace. Det är inte så här, nu kom Ace i 30 sekunder. Nej, det glimtar till så här och sen är det borta. Så det skulle ha stått på hypersticken. 3.011, då hör du Ace i 5 sekunder. 3.10, Ace 2 sekunder. Och sen på till exempel på Bett, låten slut, Ace sa hej då. Det skulle vara mer ärligt i sådana fall. Du får väl ha en mindre hypersticker. Ja, en mindre hypersticker, och inte skriva Ace som det stod med stora bokstäver där. Men det var ju väl, om vi ska ta referens till någon skiva, det var väl Wendell Williams. Hon hade väl också den utav de största hyperstickers som fanns, att hela Kiss är med på skivan. Och Ace Frehleys namn är felstavat. Ja, så att det. Ska vi gå vidare till nästa? Yep. Så att nu har vi varit ändå 2 låtar vi har varit nöjda med, och där Peter låter lite som han brukar göra. Nu kommer ju då den höjda Down with the Sun. Det låter som Miljöpartiets slogan här nu. Så nu kör vi. Hey baby, how you been? I hear you running around again. I don't care.
den delen av skivan tycker jag. Och återigen är ju... Alltså, han har ju sjungit om skilsmässa. Det är jobbiga saker. Han har sjungit om förlusten av sin egen mor. Det är ju jättehemskt. Han har sjungit flera låtar om att känna sig förrådd och att folk lurar honom. Vad passar då bättre än att lägga in en låt så här på slutet om oralsex? För det är ju det handlar om. Det handlar om att få någon att göra någonting på honom. You like dirty water, you can go down on me anytime. You know the way, you really like it. Och så vidare. Men det som är mest intressant, där mot slutet drar de ner volymen på hans röst. Men om man lyssnar noggrant, då säger han så här: grab your hair, pull down my jeans, make it stand at attention. Hörde ni inte det? Det måste komma. Så där händer liksom. Och hur var det inte låten innan han sjöng om sin mamma som dog? Visst var det så? Ja. Och nu har han glömt det. Nu är det dags för nu är det mammas tips. Ja, det är för mammas tips. Men det känns ju som att den här tematiken ska ju inte vara med på den här skivan. Till skillnad från till exempel Out of Control, där den hade en tanke genom hela skivan. Det var som en röd tråd genom den. Så kommer det här verkligen in på ett sätt som är synnerligen osmakligt. Jag låter väldigt så här, ja, goody two shoes, men jag tycker inte det här passar in. Jag tycker det känns hemskt att lägga in den låten efter man har sjungit om sin egen mormors bortgång. Jättekonstigt. Så det här är ju någon typ av cock rock låt som man har försökt få till, som går i lugnt tempo och nej. Så den berör inte dig? Nej, det är någon typ av maktsymbolik. Ja, kanske om den har legat på någon sån här cockrock-skiva, där det här 80-talsskiva, då kanske det hade passat med den här typen av... Men efter man har sjungit om sin egen mors bortgång, grab your hair, pull down my jeans, make it stand at attention. Jag vill få nästan så här, som man vill lägga iväg en kräka. Så att, och så sen tycker jag riffet känns ganska fånigt också. Så att, det är en svag avslutning som tyvärr ofta är fallet på slutet av skivor. Här är ytterligare en sån låt som inte håller måttet riktigt. Nej, det kan jag hålla med om, att jag tycker den är deprimerande egentligen, den här låten. Och jag vet inte, du tänkte inte jag på att han sjöng om moralsex som du sa. Men okej. Bernt måste jag tänka på det. Jag har inte, Bernt har säkert hittat alla sexreferenser han kan hitta till låten. Och säga att den är säkert med i en 90-talskorfilm också. Men nej, jag tycker den är så intetsägande och den är lite flummig och dum. Och jag satt och tänkte, han har något jävla rus samtidigt som han skriver det här och råkar kläcka ur sig någonting som han tycker är häftigt. Och jag bara undrar så här, vem ska man sjunga en sån låt? Om det nu sjungs som det som du säger. Vem ska man sjunga? Kan du framföra en sån här låt live om det här ska bli en hit? Jag tror de körde den live faktiskt. Ja, men det är ju jättekorkat. Det är så korkad text. Ja. Det blir så bara, nej, jag tycker men ni måste gå in och lyssna där när de skruvar ner volymen och så lyssna efter vad de säger. Jag höll på att missa det själv, men jag tänkte, jag hör någon prata där. Ja, då får vi och Bernt lyssna med på sina den bra biten. hörlurar kommer ju säkert att höra alla smaskiga detaljer. Ja, han har hört mer än vad vi har hört i alla fall. Vad säger du, Bernt? Ja, för det första så hade det här varit en perfekt avslutningslåt, vilket det inte är, för det är 2 låtar kvar. Därför att jag tycker att vi liksom varvar ner, vi tar det lugnare och så vidare. Sen hoppar jag över det som Daniel sa. Ja, jag fick en helt annan bild här nu efter det Daniel sa, och så kommer du ner, varva ner. Skön avslutning, ja. Okej. Ja, men det är inte så konstigt att man varvar ner efteråt. Nej, det brukar ju kallas för att man varvar ner med det. Som Daniel sa, man varvar ner. Okay. Men det är inte det jag har lyssnat på och lyssnat efter. Först så hittar jag Doors-referenser. Alltså det låter väldigt mycket Doors om den här låten. Men sen när jag sitter och lyssnar nu så upptäcker jag, och ni kanske hörde ni som hade skruvat upp volymen, hur jag låter så här. Nej, de kommer inte höra det. Nej, precis. Det är Cars-låten Stereo ifrån en av deras tidigaste plattor.
För jag bara tänkte, vad fan känner jag igen den här låten ifrån? Jo, den låter precis som början på Stereo med Cars. Varför? Inte fan vet jag. Fast Det det är var på samma- mörkare text här. Mr. Ja. Men det Ja. var alltså, vad ska man säga, riffen eller vad ni nu vill kalla det för. Och sen som sagt så luktade det mycket Doors som den här. Och jag vet inte vad Doors gjorde på den tiden, för det var ett annat samhälle och Ja. andra saker som man svalde. Hoppsan. Då. Okej. Men, så där, Lämnar du den och ska vi gå vidare? jag är nog nöjd sådär. Då är jag nöjd. Okej, då går vi till där han vill ha ännu mer. Och... Vänta ett tag nu. Ja. Så jag något som jag tyckte om låten. Det är just det, för jag tyckte ingenting om låten. Men däremot så tycker jag om Doors och jag tycker om Cars. Men inte om den här låten med Chris. Sluta stjäla andras låtar i egna låtar istället. Okay. Ja, men då går vi på nästa då. We Want You. Det låter spännande. Och vad hittar vi för referenser i den? Vi tutar och kör. Break it down, I got something to say. Don't turn your back, we'll make you pay. It's true. You gotta take a stand, you gotta be heard. Baby, don't hold back, don't take the word. You know it's true. The time has come to stand as one. We want you. You know we do. I know you know we want you. We want you. Ja, det där var ju en jättespännande. Jag har en annan låt i den där låten. Ja, vad är det för låt vi hör hela tiden? I love rock and roll. Lite åt det Det är hållet. den vi har. Fast man Är har det den varit- som har den där trudelutten dutt som kommer med Ja. gitarren? Där? Ja. Jaha, är det den jäveln som påminner här nu hela tiden? Och den är som en sån här earworm, den här låten, därför att det enda jag hör är I love rock and roll. Det är vad jag hör. Ja, då var det en rätt så tung kopia på den. Ja, det är det ju. Den är inte Ja, bättre. det här var lite väl... Nej, det var inte bra låtar. Det märks att det är sista låten. Jag räknar inte bett, för den har vi ju hört förut, men den kommer ju där, den akustiska. Men det här är ju sista låten det här bandet presterar i alla fall. Ja. Och jag vet inte fan, är den bra? Och det är ju inte Peter Criss som sjunger heller. Nej. Nej, det måste vara den här andra gitarristen där nu. Han som är Stena, Stone. Mike Stone, ja. Ja, som varit jazznisse. Nej, men grejen var ju att jag sa att förra låten spelade de live, men jag kommer ihåg, det är jag inte säker på. Men den här vet jag de kör live. Det här var väl deras försök att göra en anthem. Shout it out loud eller ja, We Want You. Det är någonting som man ska kunna sjunga med i. Och Okej. de spelade den här live när de körde som band. Så att, Men ska det inte vara lite mer upplyft? ja, man tycker den känns ju ganska misslyckad. Ja. Ett misslyckat försök att göra en rock'n'roll all night. Det här att man ska vara enade, We Want You, det är vi tillsammans och hela den biten. Kiss har ju några sådana anthems, till exempel I Love It Love från Creatures of the Night. Den blir ofta beskylld för att vara ganska enformig, den låten. Och det lyckas de med på den här låten. Så man får ge dem att den känns enformig. Men något mycket mer än det tror jag inte jag har att säga om den. Den känns ganska misslyckad. Och han som sjunger, han är så... Ja, varför har de han här igen? Ja, han är jättetråkig tycker jag. Och sen pratar de om basen där. I mina öron låter den jättefånig. Nej, det. Och det är den där fransmannen som har varit med här nu igen. Den där jävla fransmannen. Jag vet inte fan. Han gjorde inte så mycket med fransmannen sen. Fan. Så att, Vad tyckte Bernt om det? Är det här en höjdare för dig? Jag har bara den här I love rock. Ja, Du hör bara andra fastnat låtar. där. Ja, Det- nej men det- sen är det förstås det är andra riff, men
men de har varit och luktat på den här gamla Arrows-låten som sen Joe and Jett fick lite mer fart på 80-talet. Ja. Och det är väl det enda att de försöker, men försökte de tillräckligt? Jag vet. Nej. Okay. Men då går vi till avslutningen på skivan då. På Beth akustisk version. Ja, det vill jag höra. Beth, I hear you calling, but I can't come home right now. Me and the boys have been playing, and we just can't find the sound. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Beth, what can I do? Beth, what can I do? You say you feel so empty that a house just ain't a home. I'm always somewhere else, while you're always there alone. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling, but Beth, what can I do? Ja, vad säger ni om den klassiken i akustisk version? Ja, men det är väl kul att den finns bevarad akustisk. Man tar bort alla mattor som Bob Ezrin la på originalet och sparar essensen. Och det här är ju en sån här lägereldslåt. Den fungerar väldigt bra. Ja, det är en typisk. Ja, fungerar jättebra så här i akustisk version. Och sen gillar jag den där gitarrsol på den här låten. Den är väldigt vackert. Mm. Så jag tycker det är en vacker version av den här låten. Och den kan ju kännas som en billig grej att göra. Lägga in sin enda hit i slutet på skivan. Men jag tyckte nog att den passade in ganska bra där. Det var skönt att få den här versionen. Kiss gjorde ju den här faktiskt med sista uppsättningen några gånger. Och hade de inte akustiska gitarrer live när de körde den mot slutet? Jag kommer inte riktigt ihåg. Vi spyttade dem ut den här backing tracken. Kommer ni ihåg? De har kommit upp med gitarrer. Och det var nog innan de kom på att innan de skulle ha piano. Ja, just det. Så var det. Mm. Att det skulle vara lite pampigt, så kom de upp där och spelade och var lite så här, stod bredvid och ojade sig och petade lite på Eric Singer som Gene Simmons alltid var tvungen att göra. Ja, men jättebra låt för ett akustiskt framförande, så jag tycker det var roligt att höra den här versionen. Jag tycker den är helt okej. Det är inga fel på versionen. Det är en bra låt egentligen. Sen har vi som Kiss-fans hört den så himla mycket så att vi är så vana, men spelar man upp den för någon som aldrig har hört den så tycker ju alla att det är en fin låt och blir förvånade om man säger att det är en Kiss-hit och sånt här. Så att då blir folk förvånade oftast. Och det roliga som jag hittade också fakta på den här, vad heter Discogs eller vad det heter, att det här var en singel som kom ut 98. Och då är ju Kiss ute redan och det är Psycho Circus-tankar på G här. Så att då kommer den här som singel innan Psycho Circus kommer. Det är lite konstigt. Varför släppte man den som singel då? Vems idé var det? Var det skivbolaget som tänkte vi ska dra in lite pengar nu när Kiss är på G? Efter reunion-turnén är avslutad så vill man dra in lite extra. Så att det är det enda jag kan tänka mig varför man släpper den. Och så. Men vad säger Bernt? Jag har två saker i huvudet. Det ena är förstås att det här är en väldigt bra version utav Beth. Och den är, skulle jag nog säga, bättre än lägereldsversionen i Kiss Meets the Phantom of the Park från 78. Ja just det, den finns ju också. Men jag har en annan låt i huvudet. Vadå? Och det är låten Beck, alltså ursprungslåten som Chris och Penridge norpade essensen ifrån. Den har jag fortfarande i mitt huvud.
Så att där har jag liksom den andra låten i huvudet också. Men som sagt, den här versionen tycker jag om. Den är sjungen med känsla och en viss intensitet. Och det tycker jag är trevligt när man kan göra. Och så är det så mycket unplugged som det bara går. Så, det Ja, det är det ju. Man det hör har ju jag. att han sjunger på ett helt annat sätt. De har inte ställt in mikrofon, man hör ju mycket så här olika biljud som kommer lite efter med där och sånt där. Men jag tycker det är bra. Men hur står sig den här skivan då med andra solalbumen vi har lyssnat på hittills? Vad rankar ni den här? För nu är den klar, den här skivan. Vi är klara med den. Ja, för mig så är det lite grann som Bruce Kulick-skivan. Det är inget som riktigt sticker ut så där jättemycket. Bruce Kulicks skiva, där var det ju sången för mig som gjorde att den höll inte riktigt. Här är det som någon typ av medelmåttig variant. Jag tycker att jag lyssnar nog hellre på den här än den där Todd Howarth-skivan. Okej. Men sen vet jag inte. Sen står det mellan den här och Gene Simmons Asshole, tror jag, och var långt, så någonstans där nere. Sen tycker jag att Bruce Kulicks skiva är instrumentalt betydligt mer intressant, även om hans sång då sabbar mycket. Så jag skulle nog lägga den under Bruce Kulicks skiva. Sen har du då Vinnie Vincents skivor ovanför det. Så Peter Criss första skiva, Live to Win, och så Ace Trouble Walking kanske högst upp. Ska jag börja? Jag skulle nog placera den... Hur placerade jag Bruce Kulick där? Sa jag då att den var likvärdig med de andra? Det får jag nog ta tillbaka sen sist och säga att våra kissgubbar Paul och Ace, Trouble Walking, första Ace och Gene, de är lite där uppe. Och Peter Criss Out of Control fortfarande är där uppe. Den här hamnar nog tillsammans med Bruce före Freeless kommer Second Sighting, klart, för att den förstörs mycket utan Todd. Han från Hogwarts som kommer där och förstör alltihopa. Men de är där ungefär i samma träsk som Vinnie Vincent. Man kan dra fram den skivan om man får för sig att lyssna, men det är ju sällan man får för sig att lyssna på skivor som inte riktigt tilltalar en. Så att de hamnar där och så blir de dammiga tills det blir en podd igen där man ska vifta fram den där skivan och prata om Cat Number One igen. Och det är en skiva, jag tycker den hamnar där nere. Så att det är vad jag tycker. Jag har suttit och tänkt på en Kiss-skiva. Det har ingenting med den här plattan att göra, men det här hur det kan vara att ta till sig en skiva och hur pass mycket man tycker om den eller inte tycker om den från början. Jag minns när Dressed to Kill kom så hade jag jättesvårt för den. Jag var van vid framförallt hur Hotter than Hell lät och jag tyckte det var en fantastiskt bra skiva. Och sen när Dressed to Kill kom, det tog tid innan den liksom hittade in i mitt hjärta. Och jag funderar på om det kan vara som så med den här Peter Criss, eller Chris Cat, what the fuck, den här plattan som vi nu har malt en ganska lång tid. Att det kanske är som så att den behöver mera kärlek, den behöver mera tid, mera omvårdnad, mera ta sig tid mer än helt enkelt. Men samtidigt texterna på sina ställen som var lite utmanande. Jag får nog I'll take a rain check on this. Och på... Får jag bara fråga då, när du säger att den behöver omvårdnad, då, när var det sist du hade lyssnat på den innan vi fick uppdraget här och började lyssna på den? 18 år sedan minst. Ja. Så intressant är skivan för det. Det är verkligheten. Det måste vi vara ärliga med att säga. Ja. Hur intressant är den här? Och det är ju samma med Bruce Kulicks skiva. Hur intressant är den? Och Dressed to Kill spelar ju fortfarande från tiden och den älskar jag fortfarande. Men den tog en stund innan den liksom kom innanför skinnet på mig. Och jag bara funderar på, kan det vara något liknande med den här? Jag vill ju tycka om den.
Ja, men man ska ju inte tvinga sig att tycka om det. Nej. Det brukar aldrig sluta bra om man tvingar sig och det säger emot sitt hjärta. Då kan du titta på Love is blind. Där får du lära dig där. Ska man gå emot det hjärtat säger eller gå på det här för att du ska gå och gifta dig bara helt plötsligt? Nej, du måste vara... Finns det ingenting som tilltalar dig så kan du ju inte bara hoppa på och tycka att jag ska tycka om. Men om vi släpper den biten och säger så här, vad var positivt och negativt med de andra Peter Criss-skivorna med den här? Förlåt, jämfört med den här eller? Ja, jämfört med den här. Om du jämför bara med Peter Criss då, 78 och 80. Jag skulle säga så här att de var mera polerade, de var mer påkostade. Han hade fått studiotid, han hade fått musiker som, nu sticker ut hakarna, men som var liksom mera duktiga i sitt skrå. Det är inget fel på de här musikerna. Och det är folk som vi faktiskt som var med här, som var i början av sina karriärer och som fortfarande finns i musikgenren. Förlåt, vad var frågan? Ja, det positiva och negativa. Okej. Det positiva jämfört med de gamla skivorna. De första 2 skivorna är ju mer, som jag sa, mer polerade. De är godare att lyssna på. De är mer tacksamma, de är mysigare. Medan den här är ju mera spetsig skulle jag nog säga. Man måste nog fila på de här vassa partierna som finns här och där och fila bort tråkigheten i plattan. Det kanske finns mer kärlek under och man får ge den mera chans. Det är ju fortfarande så att du vill ge den här skivan chanser. Det låter som det är något andrahandsval du har här. För säkerhets skull så gillar du den här men inte tillräckligt mycket för att du ska gifta dig med den. Men det kan vara som en reserv. Vad säger Daniel då? Jag funkar ju inte riktigt så. Ja, men det verkar så. Du vill funka så. Vill jag det? Det är så jag tolkar det i alla fall. Vad säger Daniel? Jag säger nog att det finns inte så mycket mer att hämta från den här plattan än vad vi har gjort. Den kommer inte att bli så mycket bättre. Det skulle väl vara någon låt om The Blue Moon och för Brooklyn kanske skulle kunna växa. Det som är bra jämfört med de tidigare skivorna vi har lyssnat på, hans Out of Control och även då den från 78, är ju att han har försökt rocka till det lite mer. Det kan man ju ändå ge honom en eloge för. Att det finns ju några tappra försök till att rocka till det, även om det faller lite platt för det mesta. Men det är ändå en rolig krydda på den här skivan. Sen är det som Bernt sa, att den låter lite garageband. Jag tycker lite garagebandsfeeling över hela skivan egentligen. Hur de spelar och texter och så vidare. Så att nej, den är inte så bra den här skivan. Om jag satt och funderade här, om jag skulle säga min så ska jag säga att det han åstadkom 78 och 80, det var vad han var i den perioden. Men hans fans var inte i den perioden. Vi var ju chockade då och undrade, vad är det här för någonting? Och det jag undrar här efteråt, är det han i en rockighetsperiod eller vill han försöka tillfredsställa oss lyssnare och få visa att men jag kan rocka fortfarande? Det är det, och då blir det att vissa låtar håller, vissa blir väldigt krystade och konstiga och den håller ju inte i längden, så den har stått där och dammat hur länge som helst och nu kommer den fram, så betyder ju att det följer ju inte. Och det jag satt och tänkte här nu medan vi pratar här, tänk om det så hade kommit en sån här skiva 78 istället för den skivan som kom 78. Oj. Med den här rockiga stämningen 78. Inte att det är de här låtarna, för vissa låtar hade han inte kunnat göra, men den typen, hur hade vi då? Då hade vi nog sett på annorlunda på Peter Criss. Ja, men han är en rockig räv, rockig katt och allt det här, inte räv, en katt och han rockar. Och det var ju det han inte var 78. Nej. Och absolut inte 80, för det var ju en chock. Idag tycker vi ju om 78 och 80. Det är som du Daniel, du upptäckte ju Out of Control. Det är en bra skiva. Men då när jag hörde en 80 så var det ju inte det så jag uppfattade. Och den här skivan, nej jag vet inte om den tillför någonting.
Och då kommer vi till nästa fråga. Skulle du rekommendera den här? Ärligt talat inte. Inte om jag skulle säga att det är Peter Criss, så skulle jag inte göra det. Då skulle jag säga hellre, men jag kan göra ett mixband med Peter Criss sjunger i Kiss. För att visa hans rockighet. För det här, det fanns ju några låtar vi tyckte var bra. Blue Moon och Good Times. Och sen var det väl någon av de här andra rockiga låtarna, men jag har redan glömt bort vilka rockiga låtar vi tyckte om egentligen. Det är det som jag menar att det är svårt. Jag vill ju fortfarande ta upp det här konstiga som man gjorde med att man först gjorde en EP som såg ut, det är ju den som jag har. Att man först gör den, man har 5 låtar som är jävligt bra. Och så tar man bort den ena, eller låt 1, The Cat. Det är en jävligt bra tunggung på den. Och sen så plockar man även bort låten efter som heter Show Me. Nej förlåt, nu ska vi se, den är kvar, Good Times. Man tar bort spår 4, What You're Doing, som är en riktig jävla rockgoding. De tar man bort och sen så man in annat skit istället. Det var för mesigt. Ja, men då får vi tacka för denna trevliga pratstund idag då. Är ni trötta ännu? Vi har hållit på ett bra tag och det ska klippas brutalt. Vad får du ihop, tror du? Får du ihop det här under en timme? Nej, men 2 timmar någonting. Så att det var ju succé sist, så jag klipper lika brutalt som sist, så blir det bra. Då tackar vi för oss den här, och så syns vi nästa gång tillsammans med Ricardo. Ha det så bra. Hej då!